Yeah boy. Nu är vi live. Yeah boy. Nu är vi live. Yeah. Åka bött. Åka bött. Det här är 7-böttin version 2. Ja. Och där är en gul epa. Gul bil. Tack så mycket. Tjena Limpen, fiskevlogg och humor. Traktor. Jävlar, nu rullar in folk. Vi bunder, det löser sig. Kolla här, har vi en epa. Epa ragger. Tjena, tjena, jo. Fan, pisslar du. Fan vad folk det var då. Här är dalmasarna nummer 2. Yes. Nelly, du också. Här har vi curlaren. Sotan nummer 3. Och chauffören. Han har kommit att bli sotad i nyllet. Utav en D24. Här har vi. Curla på mig. Här har vi curlningen. Keep ride. Direkt alla bara börjar skriva på story. William. Snålt med curl. Julia. Hampus Larsson. Vänta, Julia, mitt ex. Ja. Strök. Det är klart det är strök nu alltså. Vi ska basa lite. Nej, lägg ett varvstopp då. Varvstopp. Det är någon som vill att vi ska bli varvstopp. Fast det mår inte så bra i motorn för en svart ryker som fan. Vi åker en 744. Bött. Skulle vi gå in och käka? Ska vi gå in och käka? Alltså, är du hungrig än, Micke? Jag är inte så jättehungrig faktiskt. Jag har käkat ju frukost på några timmar sedan. Jag kan inte käka när man ska se allihopa. Ut. Allihopa, kolla här! Daniel Silverklint och livestreamar. Var det någonstans? Åh, jäklar! Fan, tum! Jag fick ingen notifiering. Köper bullshit. Du suger. Vilken årsmodell i Volvon? Aha, han sitter. 89! Det är 89. Aha, han sitter och kollar nu. Sebbe! Hälsa till han då. Sebastian Holm, jag hälsar till dig här och nu. Du, ta det lugnt. Tjena Sebastian. Vi måste kolla majsnare sen. Vi har massa juice. Ja, vi har en jäkla massa juice. Många liter juice. Vilket är godast då, Monster eller juice? Monster var fan bättre, jag funderar på om vi ska också köpa lite mer. Och vi har 80% till. Ja just det, kolla bara här. Bort med den där, ska vi visa hur det ser ut egentligen. Här, bort. Här. Den ändrar ju färg! Hallå! Du kör inte LED-listan! Upp med taket då! Har vi äntligen fått ner? Upp med taket! Upp med taket! Ska banka, upp taket lite! Upp med taket! Så, nu! Hallå, nej den har gått sönder! Den har rippat! Ja, den är paj! Sådär ska den sitta! Vi vänder dem ner och så lägger vi grågvirket här! Där är min keps! Nej, inte grågvirket för fan! Lägger... Där kan vi inte använda oss grågvirket! Kommer paja den där LED-listan snart, jag lovar dig! Den ändrade ju färg när han bankade! Ja! Den är ganska trasig. Det är tack vare Dennis. Ja, Dennis. Han har hoppat på taket så att Dennis liksom då. Ja. Istället. Dunka plåt. Det är 433 pers som inne kollar just nu. Alla skriv åka bött i kommentarerna. Ja. Vänta, jag ska filma hur den ser ut utanför. Ja, den är ganska jävla jätteful. Nu ska vi se. Här har vi 7-bötten. Ful och äcklig och bucklig huv. Jajamän. Där är det silverklint. Alltså undrar om man kan ändra. Man kan göra så här. Vänta. Där. Oj, ja, oj, oj. Där. Man kan ju flippa på kameran också. Nu, varvstopp bara. Ja, bjud varvstopp. Den är svart ryker. Joshi, hoppa in huvudet! Oj! Vad var det som var så jävla vass där då? Den där tror jag inte du tog i maxen. Både och Stoffe... Både och Stoffe är och ute med hunden en snabbis, de kommer snart tillbaks. Just det, Micke. Har du sagt till både och Stoffe att de ska komma till Donken istället? Det är ditt jobb. Ja, men jag kan inte göra det så nu, jag använder min telefon. Vill du sätta på musik? Ja, dunkar lite musik här. Fan, inte pissa. Pissa på Saab istället. Fan, släpp den ut och bara slå den. Ja, för fan.
Böter om man spelar för hög musik i Mora. Ja. Polisen kommer komma snart och ringer direkt här inne. Gör de? Ja. Ska vi åka tillbaka till ICA då? Nu kommer polisen. Ta någon trollen så kommer de. Det är fan två bilar. Oj, oj. Va? Oj, oj. Två snutbilar kommer nu. Tur att jag bara dricker Monster. Nu åker vi direkt alltså. Nelly! Vi klarar oss. Fånga! Tomgång är förbjudet. Ja, ingen tomgång i Mora. Jag kommer vända om igen, jag lovar. Då åker vi. Nu är inte jag stå här. Nej. Bilen är avstängd. Men jag vill inte få bort. Hallå! Kommer få ombes. Så polisen åkte precis förbi. Hur gammal är han i arbetsbyxor? Jag fyller 17. Det var jag. Han ser ut som 12. Ja, han ser fan ut som 12. Ja, jag ser ut som 12. Den är liten men luktar som är stor. Nu går de på häng där borta. Smart. Ape raggers. Ändå om de vet att polisen är borta. Ja, nej, troligen inte. Alltså jävla pissnödig det börjar bli. Just det, jag snodde din telefon i bakfickan förut. Det där! Blandade du groggen rakt ner i Monstern? Nej, jag har precis öppnat Monstern. Jag ska blanda smart. Ah, okay. Jag är för pissnödig för att dricka. Fast jag orkar inte gå och pissa, det är det som är problemet. Men ställ dig här då. Ska jag pissa på dig eller? Hitta en Saab. Nej. Rickard. Fan, finns ingen Saab här. Ingen gul, Saab. Gul. Volvo står där borta i alla fall. Ja. Den kan vi pissa på. På flaket. Helst. Det är inte flaket. Det syns ju inte liksom. Nej, eller hur? Det matchar ju igen. Alltså jag ska gå in och tvätta mig. Alltså nu är snuten borta, då kan vi dunka musik. Ja. Jag går in och tvätta mig. Vi är skitolagliga, vi är skittuffa nu. Ja, så jäkla coolt. Får vrida gången någon bra musik här då. Han som fyller 17 år, har han Snap? Jajamän! Lillemannen 00 heter jag på Snap. Det är bara in och lägga till. Bara in och ladda. Ont i ryggen. Skit inte ner dig. Nej. Stoffe och Bodde är ute med hunden. Hallå, det spiller grag på mig, ditt jävla rövhål. Det var inte mening. Kör Monster nablar. Här. Nej, vi mixar groggarna liksom. Shake and not stir. Jag tog med mig telefonen ut så jag är beredd på att sänka. Fan vad gött. Du rör om. Jag tror vi kommer komma härifrån för jag har ett batteri, ett bil, så jag har batteri. Oj då, jag får mycket av startkablar annars. Ja, men det blir skitbra. Ja, för fan. Men känns det fortfarande kvar där borta? Ja, men. Det är viktigt att spela musik än att vi har batteri i bilen. Ja, för fan. Micke, har du startkablar eller? Bra, om vi får batteri i torsk. Vad heter låten nu då? Orakel. Men vänta, nu ska vi se här. Här är Mickes 960, look-alike. Vad är spela kortet? Vänta, jag måste spela om, jag måste streama. 12 år högt kiss. 12 år högt kiss. Jag har fått handling på Snapchat här nu. Jävlar. Hallå! Oj! Det var ett par! Oj!
Fuck! Ja. Ska du gått på julen? Har du någon musik att bjuda på då, Micke? Eller kan du bjuda på ett varvstopp kanske? Det är som du kan bjuda på. Ett varvstopp tycker jag. Bussen hade 115 hästar, helt original. Jag är 20 år gammal. Såta på vänsterbågen när du rullar in. Jävlar. Mamma lite mer. Alltså kolla det jävla många vänsterbågen jag får på snart. Det går inte att vänta på kameran. På några minuter liksom. Det är lite svart. Ja, jag vet. Jag fick inte gott allt. Nej, det är svårt. Du bara lägger till alla. Ja, det är lika bra. Annars blir någon grej ner. Lägger man inte till alla så blir någon ledsen. Det var någon som kommenterade, trodde det var dansband som är i Norrland, men vi är fan inte i Norrland just vi nu. Vi är i Dalarna. Ja. Nu, jag ska spela din låt nu. Nu spelar vi din låt. Vilken låt? Kom igen till Dalarna igen. Ja. Det är Chicken-tekno. Åh, Chicken-tekno drar vi igång. Vi är i Mora. Fråga efter din Snapchat igen. Lillemannen 00. Det är hennes bil. Det är min. Nu jävlar. Taket eller? Jag tycker taket är lite väl plant. Någonting som är väldigt skumt. Ja, jag också. Huvudet också. Alltså det är... Oj, oj, oj. Det här blir lilla syster Tete. Är du nytt live på kanal? Jag sa, är jag. Det var lite spritt nu i alla fall. De undrar om du har stålhätta på dig. Det är klart att han har stålhätta för fan. Din jävla snorunge ner från taket kommenterar någon. Jag gör vad jag vill! Jag kan sova på taket. Det är skit sjubötte. Det var jävligt fin när vi köpte dem. Sen, vad hände sen? Skulle vi inte kapa fjädrarna? Vad hände sen? Jag röck fjädrarna. Och genomslagsrummet. Ja, precis. Ja, det var inte lite skönt. Micke, vad heter du på Snapchat undrar om nu? Det vet jag inte ens själv. Okej. Kan kolla. Visa basarna vill de nu då. Ja, men det här är skitbasar. Och det är så jävla fint. Det är så satt alltså. Det här är kvalitet. Vänta, jag ska lysa. Här. Samma bossa som hamnar i sin bil. Ja. Men med 2000 watt steg. Är det samma? Ja, det är exakt likadana. Vi köpte allt ljud för 6,5. Då är det 4 stycken 525 stereo. Det var någon som kommenterade vad Micke heter på Snap, så det är bara Adda. Nu kommer du få ångra det alltså. Någon frågar vart du köpte Volvo-kepan också. Morsa, eller vi beställde en svart keps och sen gick in och köpte tryckte kepsen. Ja. Jag gjorde det själva. Alltså lägger du till? Home alla. Made. Vad fan ska jag göra? Lillis är skitsnygg. Hur många sitter nu då? 708 pers. Lilian Blomqvist ringer mig. Vem är det? Ska vi svara? Nu. Alla ringer han. Vi svarar. Men jag hann ju inte. Vad hände? Nej, jag ger upp. Jag skiter i det. Jag fattar inte den jävla snabbt. Alla ringer Rickard. Vad händer nu? Men vad fan? Lägg av! Alla ringer. Fan, var det någon som sa? Nej! Ger! Hallå!
Men! Du är populär nu. Jag... Har du också blivit addad lite? Jag står in i den jävla telefonen. Det här är bara idag. Det här är musiken nu. Det här är inte jag som bestämmer musiken. Det är de som bestämmer musiken här. Du är basic. Och där kommer en till. Två till. Jävla bas. Vad står basarna? Här har ni. Där har ni Micke Snapchat. Ska vi alltså få jul här? Lägg av och ring mig! Jag håller på att addar färsar. Det här går ju inte, det här funkar inte. Det är bland... Min lilla, din morsa bara, jag ser dig på Youtube! Ska du hälsa till mamma? Hej mor! Jag kommer bli helt galen, du, de ser att du är med mig. Min snapboxen också, vänner. Ja, här, lägg till han också på Snapchat. Du kommer ångra dig också. Du håller stilla också. Du ringer på mig. Vem fan har skickat? Ringer till dig, jag. Jävla vänner. Vi är Dalmasterna. Är det Dalmasterna nummer två. Vi kan också curla, fast det är den bensinare vi curlar ändå. Åh, helvete. Åka, Bert. Ja, men jag, alltså, jag fortsätter bara lägga till, men fan, så slutar inte han av. Östman! Ej, det är Östman! Kevin Östman, vi vann! Kolla vad min morsa! Hej Kevin! Vill du Östman? Vad sa du morsa? Hej Vill Östman! Du är verkligen rädd om bilen! Det är en skitbil! Vi har inget tråd! Ska vi se vad David har för sig? Alltså, det heter Åsik, kolla! Nu går vi bort till tråkhörnan! Alla ringer Joshi på Snap! Hallå, Silverglid! Ja. Alla ringer Joshua på Snap. Alla ringer Joshua nu. Har du kul idag, David? Ja. Sitter du och käkar din Big Mac här? Ja. Ja, har du kul. Ringer du fortfarande? Hallå, Krille, det är ingen idé att du lagar spel. Det gör jag. Det är lugnt. Du behöver inte. Rickard. Lägg inte ner någon tid du inte behöver lägga ner. Hallå, Susanne. Men vad fan! Alltså, vi kommer inte. Hallå! Vem som vi ska vi spela på då? Ingen! Nelly, hon får inga vänner. Nelly, köla då! Du får fan koppla upp dig. Köla! Åh helvete! Nelly, koppla upp dig. Vadå koppla upp dig? Men fan, kan ni lägga av? Nej! Nu ringer alla mig också. Nu kommer till Epa här. Den här är riktigt frän alltså. Han kan också köla. Jag fick inte han. Min telefon separ upp sig. Vill du se hur många snaps jag fått? Ringer han fortfarande eller? Men ja, vibrerar det. Känn på min telefon. Jag fortsätter på att vibrera. Vänta, nu ska få se. Ta här, nu ska få se. Här, tar vi bort den. Kommer upp en ny. Men, jag ser på telefon. Kommer upp en ny. Nu kommer de originella dalmasarna här. I nya bilen. De blir krockade i 960. Så nu kommer 240. Vi är live nu, grabbar. Går det inget bra att parkera? Tjena Bodde! Hej! Hur är läget? Det är bra. Silverklin, du har förstört massa för mig. Min telefon kommer fucka ur helt dåligt. Det var du som sa din Snapchat. Ja, du sa att de skulle ringa. Jävlar folk då. Alltså jag kan inte ens låsa telefonen. Tjena fan, hur är läget? Jo, det är bra själv då. Ja, för fan. Det är bra. Ge inte ut i Snapchat, jag varnar dig. Va? Ge inte ut i Snapchat, kolla här. Det var fan. Då går vi ut till Snapchat på livestreamen. Och sen så handlade det oss alla skulle ringa mig. Nej, det var inte jag, det var någon annan som sa det. Det var jag som sa det. Sluta inte. Kolla här. Alltså kolla här, vänta. Vi slutar inte. Vi fortsätter och fortsätter och fortsätter. Och du ska se alltså det här. Men hallå, jag vill trycka in här. Nej, klicka inte. Här. Kolla här. Va? Är det någon som vill prata med dig? Är det någon som vill snacka? Hallå? Massa högtalare. Va? Det är på högtalare. Hallå? Det kommer en stor bil. Sluta på högtalare. Jag hör ingenting. Nej, det är jättelågt. Kommer höja. Vad sa du?
Och nu börjar folk ringa mig och fy fan vad jobbigt. Jag hör ingenting alltså. Nej, jag... Nej, du får prata med Stoffe istället. Jag tror du är den enda som inte ringer till lille mannen. Tack. Ja. Isak är den enda som inte ringer dig. Du kommer fylla sig med shoutout från Norge. Shoutout från Dalarna. Fast jag kommer inte från Dalarna. Har du inget att dricka på det? Jo då. Visste du att jag inte ens kommer från Dalarna? Jag kommer från Göteborg. Inte heller, jag kommer från Stockholm. Va? Jag kommer från Stockholm. Bullande. Fan, nu är det med livestreama. Folk börjar ringa mig. Ja, någon ringer mig på Snapchat så hela livestreamen fuckar det. Håll inte på att göra något mot mig, för då kommer livestreamen gå ner. Och det är inte så jävla kul. Du får komma och visa min lokal i bakrutan. Har du en lokal i bakrutan? Vad säger lokalen då? Jävlar. 08 mic. Nu filmar du. Nu blir vi filmar. Klart som fan vi är roliga. Vi är från Rättvik, vi är bäst. Vad heter Foppa Snap då? Siljan Forsberg. Ja, tror jag. Siljan Forsberg, det är bara att lägga till han också. Jag tror det. Nu är du fucked Foppa. Jag heller du. Jag vet inte fan vad jag heter. Foppa, du vet att han livestreamar där va? Hansson. Ja, det vet jag. Okej. Okay. Hälsa honom då. Ja. Men ingen hälsa honom. Men det är bara Siljan på dit att göra. Hallå, alla. Mentalsjukhus. Ja. Vilka rustar på att vi ska åka till Säters mentalsjukhus? Att vi ska stanna kvar i Mora. Ja, vi ger ett mentalsjukhus i Säter. 10 mil härifrån. Tobbe hälsar. Hallå. Tornelli, där? Nej. Vad fan Tornelli har gjort? Skrik. Åka efter oss. Ja, men vi åker efter er då. Lägger ströget. Vi följer efter både och deras bil. Nej, vi har ingen chaufför. Pass på den frågan. Jag tar ett nytt helt enkelt. Ja, hallå, är det in? Vi måste leta upp Nelly. Vi letar upp Nelly till att börja med. Vi måste ju ha chaufför. Ja. Bilar kör ju inte ut av sig själv. Tror jag. Jag tror, jag har aldrig lägger testat. Lägger man i växel? Då, sen kan jag sitta på sidan och ratta. Nej, men det blev så dåligt när Kribba skulle göra det senast. Ja, men Kribba är Kribba. Gick hon nu? Rickard. Lite dåligt inställd. Hon är redan ätit för fan. Hon kanske pissar. Du får se då. Knacka på alla toaletter och se vad som händer. Vad gör du? Ja, helt enkelt. Du kan ju rasta mig också för fan. Ja, ska du rasta då? Ja, jag ska slänga ut den lilla. Ja, den lilla. Har du inte fått lika många friend requests? Nej. Eller har du redan gått igenom alla? Jag fick inte lika många. Taskigt allihopa. Ja. Men det är bra att ni terroriserar Rickard. Han får sitta och skriker in på toan. Jo. Ring den nu. Allihopa. Jag vet inte, vi har inte kollat. Här. Så lägger ni till Nelly också här. Suger min kuk. Vad heter hon då? Kristen. Chauffören. Ja, lägg till henne också och spamma. Hör du, spill i groggen. Det var inte meningen. Men det var hål i glaset. Ja. Muggen. Vad är den? Färdigrastad och nöjd. Ja, vart är Nelly nu? Pass. Hey, Rickard, kan inte du sätta din näsa där under? Så gör han det själv, eller? Kan du ringa Nelly? Hej då! Det var det värsta jag sett alltså. Vad fan trodde han skulle hända? Vi lämnar oss nu innan han får ta skit. Åh herregud. Vart är våra chaufförer? Jag vet inte, där är hon ju! Nu springer vi till henne. Där är ju! Vi kan ha råkat visa din snap också. Jag kan inte använda mig. Jag märker det! Kan inte du heller använda telefonen? Skrugg! Du ställde vad jag gjorde. Han hade ställt under den blå skrinen. Vet du vad som händer idag? Och det var första dörren i hela badrummet. Vad händer nu? Jag vet inte. Alex, jag behöver nya glas. Nej, jag tar bort mina.
säger. Vi kommer bara få kunna lyssna på Snapchat-ringet. Det var några fina reaktioner på min fina misslyckare. Åh nej! Fuck you! Kul, jävla kladdig som helst telefon nu. Det här är inte mitt nummer, Elias Tigerblad. Inte ens i närheten. Ni kan ju logga ut från Snapchat. Sorry? Ni kan ju logga ut från Snapchat. Jag kommer inte ihåg mitt lösenord, va? Så det är jobbigt för mig. Kommer du ihåg ditt lösenord, va? Ja. Logga ut från din jävla Snap. Ja, om nu du loggar ut så kan vi dunka musik ändå. Vänta. Logga ut nu. Ska vi rulla då? Va? Vi ska rulla nu. Ja, men vi följer efter er då. Ja, gör det. Bra. Nu måste vi rulla. Grabbar, vi måste rulla nu. Ja, vi måste rulla. Min telefon stod! Va? Yay! Nej! Vad fan, jag måste tvätta min mobil, den är full i kladd. Min telefon stod! Ska du tvätta mobilen? Ja, men lite snö. Med snö. Ja, men du vet hela kladden. Den har överlevt allt. Vet du vad vi gjorde? Han åkte bakom bilen. Ja. Och sen så tappade han ut telefonen och körde över telefonen med så här... madrassen. Ja. Vi ligger där ute typ 2 timmar, sen är vi på vägen tillbaka, så hade vi rent tur att vi tog samma väg. Ja. Och så ser vi om det är svartliga och backar, vi kör över dem och sen backar vi tillbaka. Åh, det är min telefon! De var helt illa frusen. Helt genom... Alltså, vi måste nog rulla snart. Ja, vi rullar nu då. Ja, men jag får inte plats här. Alltså... Aj! Lyser det fram? Jag köper ut och kollar på lyserna och funkar. Ja, men lyserna ska vara på. Ja, de funkar. Ja, de funkar. Men kolla, nu lyser det. Men inte nu. Nu lyser det. Alltså, den här bilen så är det fel. Tänd taket. Fy fan vad coolt det. Så vi ser något. Den ska vara tänd. Fan, har den gått paj? Den har nog gått paj. Nej, kontakten har gått ur där uppe. Hallå, där har ju min groggmugg. Varsågod. Håll den här. Min groggmugg står ju på taket. Ja, men det gör det. Det går att fixa nytt. Taskigt. Stanna då så hoppar du ut och tar groggmuggen fort som fan. Nej, men den är där bak. Kan du sluta köra som en jävla kärring? Eller hur den är lik? Jag får inte i den! Har du ingen hållvakt? Jo, men inte för sån här små skitgrejer eller? Nu var det slut! Nu! Aj, ont gjorde det! Samma nu har vi belysning! Fan vad nice, nu är vi igång igen. Vad är det här? Alltså, det är inte mycket snö här inne eller? Ja, det är ditt fel. Ja, men vi stressar ju hetsa på. Slänga bak kameran här. Ja, det är den säkert. Vad fan? Vill någon hålla en blanda något nytt att dricka? Jag kommer bryta ihop snart. Ja. Alltså på riktigt. Vadå då? Min telefon dog så det är lite tyst. Men nu vi startar, sätter in den här. Om du tar den här. Ja. Så kan jag... Men jag har redan satt in den, håller på att ladda. Ja, starta den såklart då. Går den igång? Ja. Jag såg en blanda. Men jag måste låsa upp mitt simkort. Jag satte mig på... Oj. Engagerar den? Va? Är det läckage? Oj, nu filmar ju inte jag. Jag filmar ju fan i backa. Jag glömde av att filma. Vart är ni? Nelly! Woo! Åka butt! Yoshi! Va? Åka butt! Nu ska vi dunka plåt här. Nu får ni fan vara med. Fan, jag har 20! Vi ska dunka plåt utan musik. Fläsk. Vad var det jag sa om? Alltså monster grogg var fan det bästa jag har hört. Du tänkte blanda med juice? Ja. Och jag sa till att du skulle blanda med monster. Och det var det bästa. Men nu dåligt, hallå, ni måste fortsätta lägga till Josh för fan. Monstern är ju slut. Burna, Nelly, vi måste burna någonstans. Kör in här. Föräldrar kommer fram. Ja, det blir jag inte om. Det är jag som fixar. Ja, min morsa kollar! Alla, in här nu då. Vi ska börna. Rickard? Ja? Rickard? Ja? Rickard? Nej? Jo. Ja? Jo. Fast det här var ju för snöigt, men det går att börna ändå. Är det blind eller inte? Är det en hjul på den här eller? Ja. Visa kuken, Daniel, jag står där. Nej, tack. Nej. Du ska kunna blanda här. Vems snapkort ska vi visa? Visa Josh i snap. Josh är fram med snapkoden. Andra grad. Han blandar, han är upptagen. Oj, det var mycket. Lagom. Adam är på snap, lille man är 0. Jävlar! Daniel bajsar på sig!
Nej, hallå, det där är ju min snap. Du slog ju min snap. Vänta, nu tappade vi bort. Hej Rickard, hej hej. Dansband, dansband. Hallå, vi måste lyssna på dansband. Vi tappade ju bort alla vi skulle följa efter nu. Ja. Vart är de då? Här har vi Yoshi snapkod. Åh fy fan, det var ju bara rent här. Du får ställa dem på skuppen så du får basa lite och blanda. Nu räcker det. Lillemannen 00 heter jag på sån här. Ska vi visa en burn då? Ja, bjud burn. Vi måste ju filma hjulet som ser. Ja, jag får ut. Ja, burnar han eller? Idioter. De var ju min telefon i bilen, de drar ifrån mig. Jag blev lämnad här. Hallå! Nu springer vi, jag kommer dö! Jag kommer dö! Åh oh, nej, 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 nej! Nej, akta telefonen! Telefonen! Jag spillde inget i alla fall. Men telefonen ligger fan där. Nu hoppar vi in igen. Nu blir det fan kallt. Vänta. Jag har riktigt. Varvstoppa! Upp, bjur om! Varvstoppa! Och vi kommer krocka i stolpen förhoppningsvis. Alltså Nelly, du kommer köra in någonting. Men det gör ingenting, för det är skrotfärdigt. Ja. Ja, nu ska vi välja musik här. Vi sätter på shuffle play och så får vi hoppa på första. Nej, den var ingen bra. Ska vi se här. Den var ingen bra. Den är ingen bra. Ingen bra. Ingen bra. Den är bra. Var ska vi nu då? Jag vet inte vart vi ska. Jag vet inte, vi tappade ju bort alla andra. Nu har vi fått ett tips om en låt här. Okej. Vi vill åka Volvo. Där ska vi sätta på. Den har jag inte hört. Har du inte hört den? Daniel, du åker Volvo, du måste ha hört den där. Jag tror inte jag har hört den i alla fall. Åh. Här kan man ju dunka av. Oj, nu är det fel. Nu kan du guppa hur mycket som helst. Vi vill åka Volvo, men det finns ju inte på Spotify. Rickard. Nelly, ladda fullt i fartgruppen, jag har fixat. Nej, vänta. Nej, för fan. Då kommer det, då spiller det. Men jag måste svara i telefonen här. Rickard, jag lösningar. Hallå? Det här, kolla. Hallå? När man åker bött och inte vill slå huvudet i taket, då gör man så här. Räga bilar. Det är någon som vill att vi ska till Arvika. Ligger det ens i närheten eller? Det är typ mil. Arvika, det är jättelångt. Är det jättelångt? Ja. Då kommer vi nog inte komma dit. Björn kommer ut öppna. Jag kan skicka alltså, Björn. Alltså är det snö eller vad är det som är så blött här? Har vi en jänkare? Va? En skänkare. Blänkare. Blänkare. Stänkare i en jänkare. Ja, jag har ingen aning om vart vi ska. Vi ska till Säter. Krokodilen Kai. Jag bara kurs här med syra. Okej. Okay. Det är snabbt, rätt fixrör. Men alltså, jag vet inte om vi stoppar det. Hjälper du till att tanka? Ja, jag kan hjälpa till. Perfekt. Och vi löste det. Där rullar polisen! Polis, potatisgrisen! Har ni sett det? Allihopa. Titta vilken bra rutt det är. Den här rörts snakar av sig. Sen råkar jag slå sönder den här också. Sen har vi klister i taket. Han håller på att gå igenom alla som har addat honom på telefonen. Så. Jag? Ja. Ja, det har, vänta, jag har tagit en paus. Han har tagit en paus, men han kommer acceptera kommer alla senare. Imorgon.
nu jävlar. 56 snaps. Jävlar. 57. Ja, min får också hela tiden. Oj, oj, oj. För en gång skulle jag vara populär. Hallå. Har du tankat kängurusoppen? Hej, flakloppa. Ja. Va? Flakloppa. Ja. Ska vi maxa bannan? Bästa bannan. Det är det vatten i taket för? Det är svindlat i taket. Det läcker in för fan. Nej. Hallå. Vad är det för något? Är det din grogg som du la under fläkten så stängt ända hit? Ja, jag tror det. Vad är det för något? Det där lär jag fan. Ja, på repris eller någonting i vloggen. Vad fan var det blåste på? Ja, fy fan. Jag fick jag väl av mig. Ja. Rippkläder, rippmobil har varit helt eller dräng, tror jag. Ja. Fortfarande kladdig. Daniel Silverklint. Det börjar bli YouTube. Oj, oj, oj. Det börjar bli varmt. Får man jag ska ta hälsa. Jag ska hälsa från... Nu ska jag grogga i hela byxan. Sätt groggen här. Det spelar inte ut ett skit, eller vad? Är du seriös? Ja. Alltså, det är skitbra. Fast det skumpade om för mycket i grogglaset. Nej, men det är... Man dricker upp lite så kommer inte det... Inte skit kommer ut. Jo då. Nej, det gör inte det. Vi gjorde det inte på fallen när jag sa det till dig. Då ska vi se. Funkar det här kängrufickan? I promise you. Hallå, vilken makurv? Hallå, jag har en fråga. Sebbe Holm. Vill att jag ska förstöra ditt liv? Vi löser det här. Nej, inte så. Ska du lägga upp Sebbe Holms Snapchat? Jajamän! Alla addar Sebastian Holm och spammar satan nu på honom. Hur många tittar nu då? Jag tror det är runt 700 pers. Nu spammar ni. Perfekt. Viltema kör, 5 spänn. De vill att vi höjer volymen. Kämma okay. Köp. Batteriet börjar bli lite slut. Så vi får ta lite lugnt nästa gång. Okej. Hur vet du det? Volvo kepsen, beställ en svart keps, gå till tryckeri och tryck ut det här. Nej, det är som sagt inte min Volvo, jag har 2 745 och en 945 som är trimmad som såt fläsk. Varvstopp. Ja, vänta, fan vi har haft en liten dunk så jag kan varv. Jag kan försöka få igång en 945 nu på den. Fast du har ingen filter på den. Nej, men det går snart ändå. Nu försöker vi dricka det här igen. Ja, det är bara rent här uppe. Får vi skaka om han lite? Men här på kanten... Sätta på baslådan eller sätta på bagageluckan. Då måste vi stanna för... Det är 80% det var. Vi ska lägga upp macken... Ja, nej, vi ska komma till Gotland tydligen. Ja, okej, okay, ja, men vi åker dit då. Ja, vi ströget går dit. Ja. Martin snap. Kan du lägga till Micke på Facebook och ringa honom? Ja, man kommer inte anta han av det, men nej, det gör inte. Jag vet inte, men vi lägger till honom. För de försöker få tag på mig, men jag kan inte svara för jag har livestreamen på telefonen. Vad heter han på Spotify? Här. Ja, det kanske inte lika bra att visa. Det tar vi privat. I en blanket. Nu ska vi sätta på. Peta in en pinne i brasan. Det är Rickard. Här, du kan ta över livestreamen. Jag bjuder på musiken. Men vi ska sätta på peta in en pinne. Nej, jag ska sätta på peta in en pinne i bråsan. Det är skitmusik. Nej. Det är
Den är för fan bra. Den är bra. Den spelar den 24-7. Va? Spelar den 24-7. Ja, det är därför den är bra. Nej, ja, alltså det roligaste är att försöker Nelly sladda med den här bilen kommer det garanterat bli dikesröj. Det har det blivit tidigare. Det har det blivit några gånger. Dikesröj av nummer ett. Det är Nelly det. Det är jag. Men Micke kör ju fan. Jag ska inte snacka om det. Jag vill inte ta bilen snarare. Ja, men den killen då. Vi ska till Rättvikens väg. Vi ska skjutsa hem min syster. Det blir bra. Vi tar Netflix and chill. Netflix and chill. Marias iPhone. Eller Marinas iPhone. Om du vill. Ja, då får du sätta på offline för att lyssna mor på Spotify. Ja, då kanske hon är på väg hit då. Hon kan inte sno vår Spotify. Vi sätter på offline. Vem då? Alltså kör jag på offline mode så vi heter kan vi spela båda två. Du spiller ju ändå här borta. Ja, jag menar det. Du hade lite för mycket. Jag sa ju det! Gå in på kugghjulet. Jag kan inte för det kommer så snabbt här. Men jag vet! Vad älskar du? Raggare. Jo, nej, jag är Volvo-raggare. Det är en jävla skillnad. Jag har amerikanare hemma också. Då. Två jänkare. Ja, men det är två. En jänkare och sen en 08. Du är 08. Vi gör så här. Internet. Fan, vad starkt det var då. Hallå, hur stängs det på offline mode då? Det är samma typ av fast kabel. Uppspelning. Men jag kommer inte in på uppspelning. För det är hon som spelar. Ja, men du måste vi heter gå in på, alltså jag sa att du spelar från min först. Sen kan du. Då löser det. Lyssna på denna. Slappt som fan nu. Uppspelning. Offline. Perfekt. Då kan du bara köra på de låtarna som jag har nedladdade. Ja, men det är min spellista jag nedladdade. Tjena. Jag ringer David från din telefon om det är lätt. Ja, det är bara att ringa på. Vi sätter på shuffle. Nej, jo shuffle. Men hallå. Ska jag koppla upp det där? Men det är din som är kopplad tror jag. Nej. Den har ballat ur. Det står hänt och så spelar musiken härifrån. Nej, skitgrejer. David. Nu spelar du från bilen. Det är Daniel. Vänta, vad fan hänger jag? Jag hänger inte med här. Ja, men jag kan inte svara när jag livestreamar. Nu måste vi lösa det här. Fort som fan. Vi behövde dra och hämta... Min syster, jag känner hem henne. Vi kommer tillbaka snart till Mora. Dra ett strök, säg till dem att dra ett strök till Rättvik. Strängnäs. Okej, men vi hör av oss när vi är klara, så möts vi någonstans. Ja, hej. Men den är ju fan ballat ur dig. Men det är ju det att det är din telefon som är kopplad. Nej, min telefon som blir utifrån avstängd. Så där, nu har vi Davids. Kom in och kolla på min telefon för att den blir utifrån avstängd. Yoshi kan koden. Va? Yoshi kan koden. Vi är först till Hemköp, sen ska vi hem till mig. Vem fan? Ja, den frågar vart vi spelar det till. Nej, jag ringer för vi dunkar musik. Min bil där kan vi ställa på sen, kan vi göra. Åka bött! Åka bött! Yoshi! Jag åka bött. Skrik åka bött. Hallå, det hänger inte med. Åka bött! Nelly. Åka bött! Det är det som jag har hört. Nej, det är inte så jävla skönt. Bött har aldrig gärna bilar. Bött är gött för fan. Ja, en vecka kanske. Ja. Sen var det inga roligt längre. Inte när man är super. Bara... Ja, vi fan, man blir helt dygn för brallor när man åker bött. Hej, Rickard. Nej, nu kolla här! Nu jävlar! Det här är hans intresse. Vad är
Leo mosa. Hallå, han är uppe i huvudet. Det är mosa burkar och sen så låta som en bil. Eller Formel 1-bil eller någonting. Det där tyckte inte jag läser som en Formel 1-bil. Nej, men han försöker. Han lyckas inte så bra. Mm. Det enda nyser så låter det som en Formel 1-bil. Och vart fan tog Formel 1-bil vägen? Koppla! Vänta, nej. Koppla och varvstoppa. Varför då? Koppla och varvstoppa. Han vill ha varvstopp. Sådär! Yeah. Yeah, boy. Yeah, boy. Min snap är fortfarande lillemannen 00. Varför fortsätter jag ut den? Alltså! Jag ska lägga av med det här. Så smart alltså. Du har inte alla hästar hemma du eller? Inte alla bestick i lådan. Nu sätter vi på biltemakur för det var efterfrågat. Ja, Rasmus Gossi. Jajamän! Jag ska inte knulla en biltemakur, jag ska sätta på. Ja. Det är skillnad. Det är skillnad att knulla och sätta på en biltemakur. Ja. Det är, alltså, det är ett ord som kan förknippas på olika sätt. Den här har ju blivit lite skev nu faktiskt. Ja. Rickard of fire. Nej, jag hoppar bara på taket och riktar åt helvete sen. Det ska vara så där på den här Volvo. Det är Volvo original. Vad händer nu? Den blev skev. Aj! Åh, oh, sorry! Kuk! Jag håller på att leta. Sätt höbbe här. Sätt på mig villa, snälla raggare heter jag tydligen. Va? Jag heter tydligen snälla raggare. Sandra ringer. Rickard. Säg hej. Kan vi inte kapa av den här? Nej men det är jätteviktigt. Hej Sandra! Joshua! Vi åker då. Joshi! Nu sätter vi på mig villa. Vad vill du? Vi skulle inte sätta på biltemakör. Ja, det var villa. Ja, biltemakör hörde jag. Ja, men... Nej, de lägger tillbaka. Jocke och Jonna tittar ju. Va?
Ja, jag tror inte det är riktiga. Det är någon fake-konto som brukar kommentera på mina videos. Ja. Det är inte riktiga Jocke och Jonna. Fake Jocke och Jonna! Fake! Fuck you! Hur många är det som kollar? Vad står det? Vad står det då? Det står där. 612. Okej. Okay. Nu jävlar. Ja, det var dåligt, det var 708 tidigare. Ja. Hallå! Vad fan försvann han från? Bjud in alla vänner och kom och kolla på oss när vi strögar. Det är blött. Och Bött, kom till Rättvik. Ja, vi är på väg till Rättvik. Vi ska om, inte alla, om någon bor i Rättvik, åk till Hemköp. Alla drar till Hemköp när vi träffar oss. Vi är snart i Rättvik. Får ni vara med i livestreamen då? Va? Då får de vara med i livestreamen. Ja, då får ni vara med i livestreamen till och med. Då hamnar ni på YouTube. Hur länge finns det livestreamen på YouTube? Den finns kvar hur länge som helst. Han sa att det var vad som går hända. Han ljög på mig. Nej, men när livestreamen är slut så hamnar den på kanalen. De flesta brukar ta bort livestreamen efter någon dag. Det var fan tror jag. Ja, men det behöver vi inte göra. Nej, det är perfekt. Det kan vara kvar länge som helst. Det är bra. Alltså jag hänger inte med. Det var plopp, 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 plopp. Och så dyslexi, så jag hänger fan inte med. Ska vi skicka till den? Nej, vad ska vi göra nu? Oj, låsa upp med fingrar och tryck. Ja. Rull på kärri. Ja, vi ska komma till Mora sen. Varvstopp, ja vi kan varvstoppa. Satan, nu kommer ni till Rättvik. Ska vi slösa den här? Rickard, ta... Skit! Last resort. Nej. Jo. Nej. Det är bra skit. Nej! Jo, annars spelar jag i näsan. Gör det. Men usch. Aj, ögat till hans EP! Jag hör upp näsan. Jag råkar hamna inne på Maps. Jättebra. Det löser sig. Så gubben som Peter soppa. Nu ska vi in i dem igen. Varvstoppa, säger du. Ja, men det kan vi göra sen. Vi har ju redan varvstoppa. Vi kan inte varvstoppa en gång i minuten, liksom. Då kommer vi ingenstans. Nej, då... Nej. Det är farten försvinner, liksom. Ja, för fan. Men det är lugnt. Det är nedförsbacken nu. Rättviks kommun. Nu är vi Rättviks kommun. Nu går det nerför. Nu är det går det nerför. Koppla och varvstoppa nu, Nelly. Sådär, nu är det varvstopp på grejen. Jag håller på att leta efter en skitful asså alltså, av. Oj jävlar, det kom där då. Vad kan jag köra på där då? Hemkör. Det är ju fartkameror och grejer. Gasa! Gasa och se när det blixtar. Gasa! Nej! Gasa, håll för ansiktet! Håll för ansiktet! Håll för ansiktet! Testa om det funkar! Jag ser inte väg! Nej, det är det som är meningen. Det är inget bra. Jag vågar inte sånt där. Jag vill inte ha körningsförbörd. Men det gör du utan du döljer ansiktet. Nej, får inte, de kan inte skicka ut ett böte till dig om de inte har bevis på att du ska köra bilen. Har du juice i nacken? Men jag ska placera den där. Okay. Den ramlar på mig. Men det är standard. Man har juice i nacken. Ja, är det där man förvarar juicen i nacken? Ja. Nackjuice liksom. Och det där med fart kommer, du hör det inte. Ni bara så att ni vet vad du fan har det. Då ska jag ändra det. Jo, alltså liksom är det så att jag lånar ut min bil. Här är Biltemakurv i alla fall. Den har jag också tjatat. Ja, Biltemakurv. Jag har stort garage och gäststug. Jag vill sova på golvet i garaget.
Alex, förra gången vi var där, då sov han i min Nissan. Vad obekvämt som var sportstolen. Han satt i sportstolen och sov. Fan obekvämt. Och slarvade bort alla mina skruvar till framskärmen. Men de låg i stolen. Fan vad smidigt. Ja. Vad fan gjorde ni med groggen? Stoppes. Ja. Det började mögla i det. Jag sa det. Fan, det blev så jävla med, äcklig alltså. Det var typ inne i jordskogen. Och haft med dem och sen så spillde ni utanför. Ja. Såhär i bilen på vägen upp. Ja, full har han blivit om inte annat på dig någon gång. Ja. Sen dricker ju med ren mögel liksom. Fy fan. Jävla jordfall då. Oj! Bara ramla ner. Hallå, ni får ju lösa det här med juicen för att han sköter sig. Publiken, ta juicen. Ni får en juice. Ni får juice. Här får ni en juice. Vi lägger den på taket istället. Nej! Vi lägger den fram och ruta. Jag får en bok. Nej, där blir det så jävla varm. Ja. Bodde hade sina bärs där igår. De var helt då är det varma. Inte något längre. Nej. I skuffen? Ja, in i skuffen med juicen! Tryck! Vad fan, det är 740. 740, 740, det är olika. 740, det, man är 740, det är Viking Line typ. Vi har ingen juice. Det här är för fan bött så att det bara skriker om det. Ja, för fan. Vi har ingen juice. Ingen juice, inga allt, ingen någonting. Nej, det är ingenting. Omväs. Det kan vi ta sen. Det tar vi sen. Vi är snart där! Team Saftblandare!
Det är inga folk, det är inom 10 minuter när vi är där så åker vi igen. Ja. Då ger vi upp. Nu är vi snart vid OK-plattan. Det här är coolast när det är okej. Ja, bara så du vet det. OK. Här. Ja, här. Nej, OK-plattan heter det. OK-plattan? Ja, där alla står och strögar hela tiden. Där? Det är här OK-plattan. Ja, här åker plattan. Här var ganska tokigt. Här står och strögas hela tiden. På vissa dagar i alla fall. Ja, det är det då. Ingen dag. Vet du vad... Alla kanske åker hemköp. Han ska komma upp. Jag har kört att hela han ska komma upp. Ja, jag kommer till den här augusti. Ja, men nu kör vi. Vi samlar upp pengar och köper en skitbil husvagn man sover. Så jävla gött, det är fan 15 000 bilar. Vecka 31 eller? Vad sa du? Vecka 31. Jag tror det var 36. Nej, vecka 31. Var ligger Hemköp då? Vi får se snart. Den är Ica i alla fall typ. Ja. En rondell fram till vänster. Ja, i rondellen här ska vi svänga vänster, sen ska vi fortsätta vänster och sen ska vi höger. Rättvik turistbyrå ligger här i alla fall. Ja! Aha, har du fått damp på den där också nu? Ja, den sitter ju för fan. Går inte stänga eller? Eller öppna. Nej. Du går och böja på den neråt, men den släpper inte för det. Den går inte in hela vägen. Hej, du fick igen den. Va? Wow! Oh! Allt går att lösa med våld, du har hört. Ja, för fan, det är bara bank lite. Och lite buntband. Nej, han har dem på skorna. Ja. Det kommer att skapa så. Vänta, Nelly, vänta, vi måste filma här nu. Nu måste vi öppna upp dörren, så måste vi höra Scrape Nation här. Scrape Nation, folk rakt över det. Nu ska vi höra på Scrape. Nej, men det kommer nog fall visst. Kan vi köra rakt över de där gubbarna som är där framme nu? Men vi kör ner här. Ja, de gubbarna som är där. Kör rätt över. Sikt på hand. Hallå! Han vill inte prata med mig. Två fartgubbar höger. Här är två fartgubbar. Nej, lugna ner, det kommer på klockan. Kör rakt över bara, inte snedda eller någonting. Nej, men det kommer. Nej, det gör ingenting. Nej, det är lugnt. Grabbet! Åker med dörren uppe nu också, okej, nice. Ja, det är nice. Fräna grejer. Nu är vi snart vid Hemköp här. Får hoppas på att det är inte fullt ännu då. Nu kommer jag till grupp, kör mitten. Nej, men det är så kör mitten. Ja, men det gör ingenting, kör mitten. Men nej. Vi ska scrapa. Allt jävla farligt. 2017. Ja. Det är bara vi vill ju fan skapa en sån här träff. Alla som åker bött får komma. Butt meat, ja. Ja, vi hade fan varit. Är det någon ström med moppen där för fan? Eller? Nej, jag vet inte fan. Är jag blind? Jag ser lite. Är det någon här? Är det någon här? Vilka är här? Nu är vi här. Linus Nygård. Är han här? Det är någon som vinkar i alla fall. Tyckte jag i alla fall. Men jag vet inte fan. Nu är vi här i alla fall. Gör det. Sandra. När du vinar in! Så den jag sa. Vi livestreamar på YouTube! Vi har Daniel Silverklint i bilen. Nej, men tjena. Sandra. Vänta, alla ska få se min syster nu. Sandra, vi livestreamar. Jag är jättesnöd. Det är typ 600 personer som tittar, eller hur? Jo, bara pitt lite. Sandra, titta hit då. Vänta, går det här SCA-kabeln till Steven rakt igenom här? Ja. Fan, och strömkabeln där. Nu ska vi kika varför basen inte går. Ja, men vi gör det när vi kommer hem till mig. Okej. Okay. Nej, vad är det här? Det är 80% i sprit. Drick! Drick en rejäl klunk nu då. Dra en rejäl jävla klunk nu då. Du kommer supa sönder alltså, du kommer däcka. Joshua hostar ihjäl sig. Vad är klockan? Klockan är... Ja, men vi hinner tillbaka, vi kommer hit sen. Och köper det. Okej. Okay. Då kanske är lite folk hinner komma hit också. Joshi! Tyckte de inte det var gott? Fan, vad det smakar äckligt då. Vadå, tog du en rejäl klunk då? Bränner det gött? Alltså jag har skadat... Jag har krigsskadan nu på handen. Nu åker vi. Nu åker vi 7.70. Vi åker någonstans där man kan gå på skopa, för jag måste faktiskt kissa.
var. Vad heter ni på Snap då? Ska alla adda er? Ni kommer bli terroriserade. Alltså, jag har fått över 200 pers typ som har addat mig. Och det ringer och det ringer och det ringer. Vi kan inte ens lyssna på musik. Fan också. Ja, det hade chansen. Ja, de gick inte på det. De gick inte på det. Jag kanske inte skulle sagt det där. Jag kanske inte hade nu kommer de börja ringa dig igen. Alltså, missat samtal. Alltså, det är... alltså jag orkar inte. Alltså, 57 snaps jag fått nu på 2 minuter typ. Ja, men alltså, det är inte ens roligt. Jag bara... Det här är inte ens kul längre. Kan vi åka? För jag måste... Nu ringer det igen! Rickard. Vi åker nu för jag måste kissa. Ja, han måste kissa så vi åker nu. Jag har 33. Jag har 57. 58. Det är Sandra. Sandra vill ligga. Hej Sandra! Det är min lilla syster. Hey, jag kan ge ut en snap. Det är lilla syster, hon är fan större. Ja, ge ut min sida snap. Ge ut min sida snap. Nej. Ja. Hur fan går det? Sandra. Ja. Hon är min lilla syster, hon är 15. Alla lägger till Sandra. Hon ser mycket äldre ut än dig. Jag vet. Alla ser det. Han ser som att han är 13. Ja. Stå still lite. Stanna mitt här. Jag måste hålla lite här. Aj. Skynda. Där har vi Sandras. Yeah. Men du kommer få kompisar, det är lugnt. Sandra Sessan heter hon annars. Perfekt. Nej, nu ska vi börna. Ska jag börna? Jag måste börna. Vi ser den på andra sidan. Vi bränner. Ringer mig! Folk ringer mig! Det är bara svara. Jag vill inte! Nu kommer du få ligga så bra. Jag hatar det. Nej, varsågod. Det är bra gjort allihopa. Hallå du, här. Hallå snälla. Rickard, det är inte nog. Det slutar ju nu. Nej, har du slutat för dig? De har slutat för mig så det är jävligt. Varsågod. Hallå. Du, de har äntligen slutat och skickat till mig så jag är jävligt. 600 personer tittar. Var dag den barnen eller? Vi sätter, oj. Vi sätter på den sen. Det tar inte slut. Nej, tro mig. Hallå, Rickard. Ja, jag vet. Alltså, jag det ännu eller? Det är massa kåta volvoraggare. Tack för att ni hade mig ser och kommer döda mig sen. Nu har jag lagt streama längre. Vi ska bara lämna. Hej då. Du är typ 12. Jag är fyller 17. Min syrra 15 fyller den 1 mars. Här. Oj. Planerat för oss att komma dit och ingen kommer dit. Men efter vi har lämnat din syra så drar vi tillbaka till Hemköp. För då kanske någon har hunnit komma dit. Och så köper vi lite mer monster. Vi möts, alla möter oss vid Hemköp inom 20 minuter. Vill jag åka till 20 minuter, okej? För vi ska åka hem till mig nu och... Jag ska gå på lämna min syrra och han ska bajsa. Nej, jag ska kissa. Ja, men det är nästan samma sak. Ja, jo. Kissa. Samma sak. Alltså, man gör det på toaletten i alla fall. Ja, exakt. Man kan göra det ut om man vill, men... Ja, det är lite jobbigt att ta toalettpapper. Det passade inte på Hemköp. Det har tagits ut en, det har tagits ut snälla jag. Nej, det kommer aldrig tas ut. Alltså, för mig har det tagit slut. Ja, inte för mig. Det var att jag var så jävla snygg. Så jävla snygg! Nej, jag vågar inte. Och bönorna! Gasa då! Varva ut skiten då! Det är så jävla jobbigt att åka 17 meter snö dig. Ja. Det är så jävla jobbigt. Tänk dig för henne då. Ja. Hon är svinpissnödig. Hon har ingen snabel som hon kan hålla tätt med. Nej. Blir det läckage, blir det läckage på en gång. Jo, exakt. Här kan man ju fan göra en knut liksom. Ja. Ska vi gå
fram till någon random och ber dem visa sig i Snapchat? Boom. Sen går den här. Ja, det hade varit riktigt dom alltså. Här är, vad heter det? Knäckplatsen. Ja, här är knäck... Här är en stor marknad. Okej. Här är knäckplatsen. Han, vi träffade Mora. Jag är på Strög. Han hamnade i våran bil, för han fick inte åka med sina kompisar. Jag fick inte åka med mina polare. Så blev jag, nu fick du nya polare istället. Jag vill inte sitta i mitten, så jag fick inte åka med, så jag hoppar in här istället. Nej, vi... Det var bättre. Ja, jo. Alltså, vi är dina polare. Ja. Nya polare. Du kan ta min mobil. ska vi skicka till någon? Ja, ni får svara. Lås upp så ska vi skicka till någon random. Står du 118 snaps? Vi kan lösa en sladd sen. Vi tar den. Det löser vi sen. Absolut. Filip Berner. Filip Berner. Kan vi inte sträcka in på någonting innan det kommer någon ex? Varför spammar de så jävla? Här ska vi. Vad står det? Jag sparar bilden. Vi måste nog med allihopa. Du, Daniel. Det är ganska stökigt hemma hos mig. Vad som du vet. Okej, okay. Du kan inte söka den hos mig. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Det är det som ger. Ja. Så att säga. Jag har 7.1 surround system och jävla massa grejer. 46 tum och jävlar. 48 menar jag. Och dubbel det var. Det är det mycket. Typ 60 personer typ. Åh, vad du studsar av sig. Ska jag svara då? Du har lite snaps att gå igenom sen. Ja, jag kan. Jävligt fula granne. Alltså jag vet inte hur pissen hade jag. Ska se här, jag och Karin Fyring ska komma så... Hur många som kollar nu? Ja, men... perfect trickshot, kom till Hemköp. 552. Det går ju neråt. Ja, vad händer? Jag bjuder in alla polare. Alla polare. Nu tar ni in alla ni känner. Ja. Och se till om att de ska... Min mamma, min pappa killen. Och hundarna och katterna. Nej, han är utklädning. Har du Snapchat eller? Har du Snapchat? Ja, fråga här nu då, Daniel. Ja, vi frågar här. Hörru, vill du ha en vän nu eller? Ursäkta! Vill du ha en vän nu? Ursäkta! Vill du ha några vänner på Snapchat eller? Vill du ha vänner på Snapchat? Har du inte Snapchat? Han hade inte Snapchat. Det är fan 2017. Tyvärr. Här står min 945. Är det din 945? Här är min 945. Har jag lite reservdäck och grejer. Jävlar du. Och min 125 som är legenden. Du, fyra av de där däcken är mina. Sommardäcken är mina. Här har vi min. Här kan man bara göra uppåt i landet. Man lämnar sina däck. Alltså bilen är... Kolla här. Skulle man göra så här i Stockholm så skulle däcken vara borta. Jag hade ljud i den här för 15 000. Har jag någonsin sin låst bilen? Alltså, det går inte i Stockholm. Nej. Det är helt sjukt. Jag är räcker. Jag måste kissa. Ja, vi ska gå upp. Jag ska bara visa motorutrymmet här. Ska jag kissa på den här bilen? Nej. Det är bara nästa att jag gör det nu alltså. Det här var ju det som vi körde på tasket där. Ja. Här har vi motorutrymmet. Rickard. 531 topp VX3-kam. Och det var ett sportluftfilter, men det snodde någon i den där bilen. Det gjorde väl Isak? Svettstiffat, nej, hon snodde, jag hade till sportluftfilter. Jag måste fan kissa nu alltså, vi kommer rinna ut snart. Ja, han kommer kissa på sig snart, så vi måste springa upp. Ja. Ta med kameran. Hallå Sandra, vi ska gå upp nu. Kom nu. Vi vänder på kameran så ser någon skoj. Kommer du när jag hoppade där? Nu ska vi gå och kissa i Rättvik. På min toalett. Josh, hallå, kolla här. Härifrån. Vi hade låst ut oss. Josh klättrade upp där och försökte få upp fönstret. Sen hoppade han därifrån och plade asken i busken. Det var lite platt. Ja. Det var länge. Det var ett tag sen. Fixa basarna. Jag vill skriva det. Vi ska göra det efter det. Kolla här, du måste tända. Men låt... Du är inte 100 va? Va? Du är inte 100 va? Jag har 300. En skitful naken hund. Åh nej. Och en chihuahua. Och en schäfer. All right, men schäfer är nice. Ja. Jag har fucking chihuahua. Fan vad ska jag kissa för dig här? Jag är fan först alltså. Nej. Jo, nej. Här är chefen. Där någonstans har vi lite chihuahua. Vi tänder taket här. Här inne har vi min lilla naken hund. Nej, vänta. Får jag kissa först? Snälla. Sallå, akta hundarna. Högt, Silvia Kint. Kolla här då. Neon inne på era rummet.
Här är det skitstökigt. Så här. LED-lister. Soffa, TV, ramsystem. De här basarna ska vi slänga in i Nellys bil sen. Grön C och IW. Vad ska jag slänga in i min Nefa? Det tror du. Ja, tills vi ska på lite. Grön C och IW. 1000 watt styck. Riktigt jävla fint. Körbelysning finns det här inne, ja. Det ska ni få se. Jag har varit ute med den. Här. Nej, inte bara. Körbelysning. Nej, inte bara. Jag gick ut på en videoklubb för lång promenad med dem. Här är körbelysning. Grön Zero, det är grejer det. Jajamän. Vad sa du? Nej, gick du ut med? Förut. Ja, men du får gå ut med den. Nej. Här är Nelly som är körad i ansiktet. Ja, jättesnygg. Du får gå ut med dem sen allihopa. Tyst med dig. Allihopa. Rickard. Ja, va? Det är som kommer till Hemköp. Ja. Om 10. Hallå. Vi ska ner till Hemköp. Silver Klint ska bara kissa. Jag måste också gå på toa. Men Rickard. Körad i ansiktet. Vad vill du? Du går ut med dem sen. Ja, säger jag ju. Vad bra. Fan vad arg jag blir. Min green is snart. Ja, vi kan sätta på allting. Nej, men vi kan inte åka till Leksand, vi ska till Mora igen. Rickard, vi åker till Säter. Det finns något gott här. Säter? Mjölk. Men vi ska inte till Säter. Varför då? För att vi måste ju vara med alla andra. Jag är glad. Jag får snart ut då. Jag är törst. Halsa! Här har du korken. Ja. Ja. Här har du korken sen. Här kanske. Ja, det ser ut som fan här. Fräscht, ja. Det är min mjölk. Den här hunden var jättefin. Ta ett glas för fan. Nej, jag dricker mjölk i paketet om jag vill det. Jag också. Kolla den här hunden, visa hunden för livestream. Josh är för tjock. Jättefin. Nej. Oj, hej. Min kuk är för stor. Ren ras i chefer. Du önskar. Jättesöt. Jag vet ingenting om det. Vart har du ditt rum då? Här. Du ska ju kika. Här är mitt rum. Det är jättestökigt. Du har inte dörr fan igen för. Vart du har låst dörren? Det här är ju fan största rummet i hela huset. Ja, kolla. Körbelysning. Överallt. Bakom tv, överallt. Vad nice. Jag kan ändra färg på alla förutom den blåa som är där bak. Det här är ju vardagsrummet egentligen. Ja, det, men vi, det är alla mina möbler. Vart fan bor Pärnen då? Min morsa bor där och min syster bor där. Ja. Så det är nice. Du bara tjålar största rummet. Det var... Jag har dealat på lyset utan lägenhet. Jaha. Vi bor i ett hus på över 200 kvadrat. Vad jävlar. Herregud, det är rik. Det är helt kronan. Den ska jag spara. Jag har sponsor. Men nu ska vi ut kanske. Ja, jag ska på toa först. Vi kan gå ner, vi kan chilla ner och fixa baslådan. Ja, men det kan vi göra. Det fixar vi. Medans. Släng in säker buren sen igen sen då. För att han ska ha i buren. Jag bara får på med mina buntbandsskor igen. Nu så. Ni får inte hans nummer. Så är det bara. Punkt slut. Bad connection. Ja, konstigt. Det är för att folk håller på. När ingen ringer så är det ingen problem med connectionen alls. Nej, precis nu. Liksom, nu är det bra connection. Ja, nu är det skitbra. Hoppas nycklarna sitter kvar i bilen. Eller just, man kan starta stereon utan nycklarna in. Så det är bra. Yes. Ska vi försöka hitta fel på den här jävla basen? Ja, nu ska vi försöka hitta. Det är nog inte så svårt. Eller ta min telefon så ligger i bilen. För att det jag behöver lysa. Ja. Sådär. Det lär ju varit någon jordkabel eller någonting. Ja, det förvånar mig. Alltså kablarna är så jävla fult dragna i den jävla bilen. Ska vi se om vi hittar någon fel då? Ja, jag fyller år den 28 juli. Jajamän, här har vi felet. Ja, plussen är hoppat. Jajamän. Då trycker vi igen tycker jag. Då löser vi det här. Jag ska hämta skruvmejslar. Ja. Vart har de hamnat? För att de låg här bak för att här har vi en skruvmejsel fast det var fel. Här har vi till. Det här borde funka. Hoppas vi i alla fall. Ja, för fan. Ska vi se här. Ja,
Jag har fått göra direkt ström till, till slutsteget för att det har fuckat upp sin markkoppling. Ja. Strömfel. Jag filmar inte till vloggen för att vi livestreamar just nu. Ja, det är lite kul att livestreama. Vi kanske gör det mer gånger. Ja, fan, det är skitkul. Ja. Kanske minst en gång i veckan i alla fall skulle man kunna livestreama en kväll. Lätt. 11 december. Jag har ingen aning om jag har namnsdag 11 december. Om det är Daniel som har namnsdag den 11 december så har jag namnsdag den 11 december. Liksom. Ah, fel skruvmejsel. Men det går om man vill. Läckan, ja, det gick bra att kissa om det är det du menar. Oj, förlåt. Ja, det är lätt. Hallå. De vill att du ska starta YouTube. Ska jag starta en YouTube? Ja. Vad fan ska jag göra på YouTube då? Nu måste jag veta. Ja, men vlogga. Vad fan har jag att vlogga om? Jag är väl ingen givare. Nej, jag vet inte. De satt och ringde mig medan jag bajsade. Svarade du då? Nej. Ja, fan. Jag hade inte tid. Jag kände det var dålig stil. Ja. Vem var det som ringde mig när jag bajsade? Vem var det som ringde mig när jag bajsade? Vem var det som ringde? Nej, lägg av, jag håller på kopplar. Men jag håller på att bajsa på mig. Men du har ju precis bajsat. Nu borde vi ha bas ju. Akta på det, så vi ska se om slutsteget lyser. Åh, det är bra. Fy fan, nu har vi bas. Nu är det... Resten av gänget, Kevin, dieseltrallan. Vi skulle följa efter de andra. Fast vi skulle åka smet någonstans. Men sen var det någon som bad oss burna, så vi blev lite distraherade. Drog in på en parkering, burnade lite, de andra stack. Och sen drog vi till Rättvik, helt enkelt. Käften. Ta på base all day. Bajs all day. Bajs all day. Vi måste köpa med Monster. Men jag har inte råd. Och Hemköp på vår steg. Ja. Då blir det dyrt på macken. Men Hemköp har väl öppet... Vad är klockan? I 40 minuter till. Åh, för fan. Ja, så det är lugnt. Då måste vi skynda oss. Men tjejerna är uppe, de håller på toan. Håller de på uppe på toan? Ja. Oj, oj, oj. Men håll käften. Ta på Sebbe, broccoli. Det är bara att komma. Det är bara 47 mil iväg för fan. Bara 47 mil, det är bara att börja springa. Stort fan. Det har du själv på streamen i alla fall. Screena. Ja, en så, bättre låt än Base All Day. Kom här, lyssna. Ja. Och det ekar. Det bara ekar hela lägenhetskomplexet. Men vi får ta och kika lite mer på din bil, tycker jag. Ja. Och bulla upp min jävla huvud. Ja, bulla ut huvuden. Nu har vi stora fanar på... Ja, men det är någon som vill prata med några fanar på telefon. Nu har vi stora fanar på tråden. Vad vill ni säga till världen? Ja. Hej du. Hallå. Ja. Här är Daniel. Det är Rickard här också. Det är han. Hur är läget? Det är nice. Ja, för fan vad nice. Nu ska vi bulla upp huvuden. Vi löser den. Aj, vad ont det gjorde i huvudet. Det ekade ganska bra också. Ja. Rak och fin. Fy fan. Jag hoppar in och sen... Hallå, vi har dra ner den där klacken på andra sidan. Du trycker den så här. Jag fattar inte. Så. Åh, kladdaren var. Kolla nu, nu smäller man upp den i taket från den norr. Nej, ah, oh, den når inte. Vänta, jag har fan röda streck. Här har vi röda streck i taket efter jag har smält upp huvudet. Det är bra. Det är fint det. Godnatt, nu måste jag sova lite grann. Åh, oh, jävlar, nu gick jag in i lampan. Alla, varenda jävel. Vi var roligt. Jag är så jävla kort så jag kommer precis nästan under. Ja, tur du. Är det här din moppe då? 125. Men är det så håller du resten? Om det är någon som vill köpa den här, skriv till... Rickard. Skriv antingen på Snap eller på... Det är en 120, Yamaha 125. Enduro. Papper finns på lätt MC. Oj, vad ja. Det var ju när vi dränerade bilen. Vi var ute på isen, på nyår. Ja. Och det kom helt plötsligt in en sån här pöl med vatten i bilen. På ena sidan. Ja. Och jag fick riva ut hela jävla inredningen på den här sidan. Och dra ut allt och mina händer frös ju satan. Ja. Alltså. Skulle du kunna ringa till David igen? För båda försöker ringa mig nu. Det är tydligen bättre än Mello här. Bättre än Mello? Yes. Ja, det var fan bäst. Det hoppas vi. Alltså, Mello är... David. Kuk, Snapchat krascha. Jaha, livestreamen buggade precis när jag sa kontaktuppgifterna för Bodde försökte ringa mig. Så ta kameran så tar vänta, nu. Rickard Lillen Falkvist. Rickard med bara C.
Får ni intresserade? För? Ja, det är bud. Det här står fan. Nej, det är Rasmus, kan du förstå. Ja. Här står det en, ett helt nytt däck. Man har massa grejer, inte helt nytt, men ett till däck. För att svingen, vi fattas en... Går jävligt bra. Kicken är lite trasig, så den liksom kommer att göra så här. Går jävligt bra, den går åt helvete. Nej, den gick jävligt bra. Sen blev den stulen, och sen fick jag tillbaka den. Nej, vänta, vi måste ringa David på riktigt, för han svarar inte på Facebook. Ja, har Kallas nummer? Ja, jag ringde honom förut från din telefon. Aha. Oh. Oj, nu, jag ska filma. För nu fuckar det här. Nu är föraren tillbaka i alla fall. Hej Nelly. Är det David? Titta. Ja, jag tror det är David. Va? Du har curly ansikte. Nej. Du inte redan börjat gå bort ju. Jag har redan försökt tvätta bort det en gång. Sopa. Åh, sopa. Kan du slå igång bil? Ja, det var David. Så vi får lite laddning. Så du kan bejsa. Du har fixat bejsa. Eller stegen. Ja, men vi åker ner till Hemköp först. Ja, det ska vi göra. Men vi rullar till Hemköp då. Rolling till Hemköp. Oj! Alltså Nelly, kan vi ta ut jävla bälteskiten? Du, han har en BMW 318 som jappa. Har du en BMW 318 som jappa? Alltså du måste trycka ut handtaget för fan. Ja. Du måste ta ut handtaget. Nej, jag bankar tills det. Silver Clint, vill du se jappan? Nej, vi han bor här borta. Nej, det är pinsamt, den är inte lackad än. Nej, just det. En 318 kan man inte ha. E30? Fast noll hästar ju. Nej, sluta. Alltså E30 är rätt nice ändå. Alltså, vi bara fronten är god. Vi ska jo. Ja, men vi löser det. Men jag ska tanka åt er. Jag kan bjuda lite. Vad schysst. Ska jag ta en livestream eller ta? Jag har inte varit här på. Här är du god. Ja. Är du god eller? Ska vi visa hans epa här? 318 epa. Åka bött. Är den bött då? Nej. Nej. Oh, fan. Han den blev besiktad förra tisdagen. Yes. Blanka papper. Förvånansvärt. Det är inte snoppen som är liten vill de höra. Den är fan bra låt alltså. Ja, det var jag. Sandra Reich och Rasmus Gossi, tror jag. Det löser vi. Såklart vi ska komma till Classic Car Week i sommar. Det lär ni fan göra. Ja, det ska vi göra. Vi åker till Rättvik. Ni kan åka med mig också. Ja. Jag har min vita 745 med Janne Judy. Du lär skaffa en moped till sen. Fy fan vad kul det är att åka runt. Du lär skaffa något sånt där fordon i alla fall så vi kan åka runt. Och vad heter Rickard på Snap? Jag vet inte vad det är ut alltså. Och om ni forskar lite så kan ni säkert hitta den. Någon kan säkert skriva i chatten. Någon kan säkert garanterat skriva i chatten. Ja, men han vill inte ge ut den längre för han kan inte använda telefonen längre för han blir spammad så jävligt. Det är rätt skönt att de måste... Ska jag köpa en general? Nej, jag vill inte börja snusa. Du, general, det heter den där chefen som vi vill kolla på. Heter chefen general. General? Han heter general. Vilken jäkla general alltså. Yes. Nu funkar basen igen i alla fall så det är rätt nice. Tigerjakt. Rickard, ska vi gå på kattjakt? Ska vi dra på dig, det är inte snoppen som är liten här. Då? Nu ringer David nu. Det är bra. David. Hallå? Statoil eller Orsa? Ja, vi kommer. Okej. Okay. Vi är typ sabotage nu. Nej. Hej du. Jo. Det är långt på. Är det Stoffe? Det här är Daniel. Åh, vi åker samma! Åh, ställ! Wow! Nu är det striptease här. Vi är i Rättvik. Nu har ni en på striptease. Vänta, vem är det jag pratar med? Nej, nej, slå mig inte. Jaha, men fan vad trevligt. Ja, men vi är i Rättvik just nu, men vi ska tillbaka till Mora snart. Det var en på Hemköp som vi träffade. Så häng på David och dem så ses vi snart. Perfekt. Ja, då ses vi. Hej du. Är det kebabsvarvare? Kan inte Niklas köra oss? För då kan jag också få supa. Kom igen, snälla. Så. Vem är Niklas då? Niklas. Matsson. Men det blir så jävla fullt och så jävla trångt. Jo. Ja, det är så men, jobbigt alltså, när det är trångt. Det är så jävla jobbigt. Det är så jävla jobbigt om det blir trångt. Och det blir kölat på fingrarna. Ja. Det blir ju trångt och också ska på bort dit. Men jag sitter fram. Det var en på hemsätt. Äger någon av dem en röd V70?
Vi äger ingen röd V70. Nej, nej, ingen röd V70. Jag åker bara bakhjulsdriven. Det var en på Hemköp som skulle träffa sin vita Audi. Vänta, det var en låt som var önskad här. Nu slår vi på den. Är det... Åh, oh, det är inte snoppen som är liten. Sen så löser vi det här. Då kommer vi ut och supa. Jag tänkte skriva ut din stream på min Snapchat, men jag kom på att min morsa och grejs. Har du morsan på Snapchat? Ja, och farsan och min brorsa. Jag har också morsan och farsan. Ja, alla på Snapchat. Jaha. Alla på streamen också typ. Vill du ta över streamen igen så går vi in. Nej, se att han inte ska vara chaufför. Är han blondin? Ja, han sitter väl på streamen. Oj då. Trevligt. När man inte får dunka med sin kamma. Nej, det var ju synd. Vi har strögar. Men Rickard, vill du ta över streamen så går vi in och köper monster? Ja, vi gör det. Ja, hej. Drick upp den här. Nu är det slut här då. Vi ska Rickard, smaka då. Se om det var rent eller vad det nu var. Jag tror på det för din jävla min. Vad då så jävla köttklubbar. Ja, jag stannar kvar i bil. Jag går. Nu går vi och koppar. Allt. Nu! Vänta! Hallå, vänta lite, vänta lite. Vi måste kolla så att man får filma inne. Ser bra ut där. Kamerabevakning med inspelning. Perfekt! Det står inget om. Tjena! Tjena! Tittar ni på streamen? Ja. Perfekt! Kom och hälsa. Tjena grabbar! Tjena! Hur är läget? Bra. Fan vad fjätt. Vad heter ni då? Robin. Robin. Harry. Harry. Där vet du vem du är. Ja. Åh, oh, för fan, hos kostnad själv. Träffar du då? Snapchat och... Jag känner dem där jävla de där jädra dalmasarna. Ja. Det är de där. Jag känner för att bli dragen eller? Ja, det var ju bara rent på botten. Vi tappar bort oss, vi drog hit istället. Kan vi gå in dit? Det är varmt där. Men ska vi gå in och köpa lite? Ja, vi går in och köper lite monster. Ska vi? Ja, haka på ni. Lalalalala. Nu har vi hittat fans här. Ska vi köpa lite hushållsost? Ja. Vänta, vi måste se vad det är på extra pris här. 2 kronor kilot på
hel vitkål, morötter, rödbetor, gula vitkål. Kör vi på alla. Fryspizza, eller fryspaj, 10 spänn. Fryspaj, 10 spänn. Men det är fan goda grejer. Det är inte fan villigt. Fryspaj för 10 kronor. Garanterat. Var kommer man in i den här butiken då? Där borta. Där borta. Längst bort. Det här är långt. Vad sa du? Då kommer man ju direkt till Monster. Direkt till Monster. Kolla här. Det är fan till och med 2 för 30. 2 för 30. Hur många ska vi ha då? Tillräckligt. Vi tar det. Ja. Hur många har vi kvar? Vi har väl noll kvar? En kvar. Det ligger här till den, tror jag. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Tar du 2 till? Ja, nu ringer min syrra. Det var legendariska Nygge. Jaha. Hallå? Hallå? Ja? Nu har vi 8 stycken, det borde ju räcka en stund. Ja. I Stumsnäs? Aldrig, vi ska till Mora, vi ska till Orsa. Ja, men då får hon fixa skjuts själv, vi kan inte. Nej, men ni får lösa det för jag kan inte. Ja, ja, ja. Vi måste käka någonting när vi kommer till Mora. Jag håller på att dö. Vaka du snabbt. Ska vi inte ta en påse då? Det finns inga påsar. Det gör du, där borta. Här finns det. Men här finns det påsar. Ja. Vänta, jag ska ta fram pengar. Vi kan åka tillbaka till Mora. Nej, du kan ta en påse. Ja, schysst. Vi fick ta en påse gratis till och med. Sponsrad av Hemköp. Vänta, nu lägger vi den där. Nu får ni åka på bandet. Det var 2 påsar. Räcker med en. Vi ska väl säkert. Vi ska gå till Kassafar. Men här har du en påse. Hur det blir nu i helgen. Vi får se. Ska svänga förbi en stund på hemvägen i alla fall. Ja, det går nog. Vill du vara med på YouTube, Erik? Är du med på livestream på YouTube? Erik! Nu är han med. Där är Erik. Ska du baka? Jag var på ungdomsgården i Rättvik. Ska du baka? Nej, det är min frukost. Jag tror du har med. Jag tror du har med. Det är bra grejer. Du har behandlat lite här. Var det min brorsa? Var det din brorsa? Ja, han såg bort att han smittade mig först och såg det med tjejerna. Det är hans brorsa. Han såg ju. Han hatar mig. Varför då? Jag vet inte. Det känns kanske för att du kört olagligt. Ja, men... Du har tagit med mig och jag vill köra. Jag kan ju inte ha mig live. Det här har inte hänt. Så här får man göra för när ni ska öppna dörren. Oj, oj. Nu hoppar vi in taket här till och med. Nu är det inne. Hallå, hallå, spriten då? Nej, det var ingen sprit här. Nelly! Alltså, kan vi inte dra in till center? Nej. Jo. Vi ska åka till de andra pojkarna nu. Yoshi! Det är inte ens kallt. Inte ens kallt. Inte ens varmt. Blanda en ny, sa du? Ja, blanda fan inte fullt nu. Jo, då spirs det bara ut. Vart fan har vi runt tagit vägen? Var 62 för? Snaps. Vart fan? Vart är den andra då? Vart fan? Han ligger inte här bak. Jo, den ligger någonstans då. Vad är det där för? Myrvalge. Vad är det? Det är den där drickan. Du kan väl skriva in det där? Här ligger den. Va? Så kan jag ta klipp eller inte internet. Det är den här? The Sprite! Vänta, nu måste jag fan fel kamera. Här, hör du. Hoppa. Där är han. Yes. Nu blir det fullt här.
Nu ska vi blanda nytt här då. Nu blir det mörkt. Ja, det kommer tillbaka. Blanda grog. Mia ska ju shotta också. Ja, ta lugnt, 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 lugnt. Åh jävlar vilken stark grog, du kommer ju fan supa av. Får se. Supa av? Av eller på? Nej, det ska bara bli starkare och starkare. Ja, det är så 50-50. Det blir. Sen blir det dalagrog. Så är det vi på en mugg eller? Har du tappat bort muggen? Ja, men de åkte jag på Mora hem. Men du får la blanda i... Men annars har jag grogglas där bak. Har du? Ja. Var då? Sen sist ni sa på min bil. Oj, ligger det fortfarande grogglas där bak? Ja. Det är mycket större glas än du har. Titta, hitta. Men det är riktigt. Nej, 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 nej. Det här... Det här har ju feta groggmuggar. Det här. De är mindre för fan. Ja, de nej, är... men de är lika stora fast den ena är bredare. En halv liter. Hur många är det här då? Eller hur många liter är det här? Chilla nu. 5 liter. Nej, fan dricker jag grogg. Ja, 5 liter. Ja, det är därför jag åker här för vi går kvart från grogg. Ja, 5 fan. Kan vi. Man ser ju inte chatten ju. Nej, jag vet inte. Fuckar ibland. Nu kommer tillbaka. Den laggar. Om du testar dra uppåt på skärmen så kanske den kommer tillbaka. Nej, eller din telefon ringer. Då tror du att spara den där skiten. Ta resten. Måste lite mer. Ja, hej. Vi har 2 stycken till uppe i lägenheten. Hallå. Oj jävlar, nu kommer en jävla. Åh helvete, där kom det någonting flygandes. Hopp, hopp, hopp. Kom det någon springa? Jag är rätt vid. Vi ska åka till Okoplatten och säga hej. Ja, Elon. Vi kommer. Öj, sätta ner, sätta ner, sätta ner, spela grog. Vänta, har Elon inte gått i konken här uppe än eller? Nej. Ja. Här rullar du på. Ja, han la på. Ja, vi ska åka till Platten och säga hej. Ja, men jag börjar så. Gör såhär. Ta färgen på fingret på skärmen. Där, nu ser man vad fan. Nej, men det fuckar, jag vet inte varför. Nu ska vi blanda groggar och se hur det går. Du måste ju som satan. Nej, det laggar med, vad heter det, chatten. Chatten laggar lite så vi kan inte läsa riktigt. Det är liksom fram och borta hela tiden. Ja. Det är lite tråkigt. Jag vet inte om det blir bättre om man skakar på kameran, men det blir... Vi kan ju testa, det är värt ett försök. Med handsprit på händerna. Handsprit på händerna. Ja. Nu är den ju där igen. Ja, men jag får ju scrolla för att det ska vara där. Jag får liksom hålla fingret på ibland så. Ja, fan då. Det kanske börjar funka. Vi är i Rättvik, Volvo 123 bästa. Han kan inte vara full. Skulle vi tanka eller? Ja, men det kan vi göra. Men sväng in på mocken så där skillsen här. Oj, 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 kolla strålen. Duktig. Vänta, nu ska vi se här. Duktig salongstråle liksom. Fabbe LN frågade gånger 240. 240, den står uppe i Sundsvall just nu, hos Kevin. Kevin, Lukas och Linus har varit ute idag och sladdat och sönder styrstaget på den. Mattias Gatu, titta fan! Hej Mattias, hej! De satte ihop styrstaget igen med buntband. Och sen åkte de och köpte nytt på Biltema, så de har nog fixat den nu. Sen ska de rikta bakskärm och sätta på baklysen igen. Vad har hänt med avgasröret? Avgasröret? Det är jättestort nu. Jag hoppas de svetsade fast det. Och jävla jackan här går till attack igen. Men den blir nog frän. Vi får se när vi kommer upp på fredag, för vi ska dit i nästa helg igen. Då får vi se hur det går med 240. Ja, för att de är ju verkligen på OK-plattan. Ja. Ja, där var de. Det där är OK-plattan som ska OKP. OKP? Ja. Det är Sture P fast det är i Rättvik. Åh, oh, shit. Alltså när Leve knullar din jacka så låter så att den bara försvinner från den här världen, för den är bara jobbig. Nu är vi på OKP. Hej bror! Åka för! Nu ska vi se på det. Här är livestream på YouTube! Blö! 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 Åka för! Hela skärt. Men Mats, vad gör du? Mats! Men Mats, vad fan? Du måste ha kaffe. Nu ska vi ta en cigarett. Är det 3-5 här nu? Vad? Det är turbo diesel. Jag hörde en turbo i alla fall. Det är 2,50. Ja. Turbo i alla fall. Ja, det är försökt. Nu skulle vi tanka eller? Då tycker jag vi drar tankar. Jag ska bara tända. Kan ni inte ta på bara? Det är kanske sluta tända på mig. Jag tycker jag fick hår i munnen. Nej, jag fick hår i munnen.
Det är 657 pers, titta på den här formeln. Ja, jag vet, jag har redan varit inne och tittat på honom själv. Här är Mattias, nej Niklas Mattsson. Han är cool. Fast bara hans bil är ju inte ens här. Det sög. Han åker kadji och rycker kryckan. 240. Vad händer det då? Olsson. Åh fan. Nu ska vi gå bort och kolla vad som händer här då. Ni är ute på då? Livestream på YouTube, nu är det 643 personer titta. Vill du inte vara med då? Det var ju fan 300 nyss. Elias! Men det är bara 300 som har gillat det. 359. 359 som har gillat. Och sen så 648 tittar. Vad skulle du ha? Du, vill du smaka på jävligt stark sprit? Ja, han har gjort det. Nej men det är rent alltså. Han gjorde det. Gjorde du det? Brände du gött? Ja, det är ju klien. Nej, vänta, du är stark. Vänta, vet du vad man gör när han måste spy på fyllan? Då ska man blåsa röka, så man får spy dem. Jag trodde det var bodde. Nej! Det var det inte. Hur ser det gör sig? Ja, det är kallt. Så här. Så här går det att blåsa, det gör sig. Laggar chatten fortfarande? Ja, så fan. Vad fan. Hur länge har vi filmat nu? Är det din 240? En timme och 48 minuter. Jag börjar få kramp i armen. Rickard. Kramp i armen? Rickard. Ja. Rickard. Vänta lite, vänta. Vänta, måste filma. Halsa. Du verkligen? Halsa. Oj. Vänta, nu. Halsa. Oj, vilken jävla käft! Fy fan! Ej, fy fan! Det är okej att styr, du kommer täcka! Du kommer täcka, Kevin. Det är 80% till styr. Då var din kväll klar, ja. Du, när som helst kommer du ett jävla drag i gärna. När som helst kommer du typ inte kunna stå upp. Fan, vad gött det var. Vart är det några drag då? Men det är en 244 damlåda här alltså. Om ni undrar vad DL står för så är det damlåda. 244? Vad lås den jävla skiten? Hur fan får man rycka här? Ryck! Spira Kevin! Jaha, sorry. Här är vi ett SPR-steg. Är det damlåda? Det här gör så att det låter bajs ibland. Är det någon fulla Kevin? Du kommer märka det. Nej, som helst ska bli ett jävla drag. 5 minuter, jag lovar. Du ska inte med Mats. Nej, jag tror inte det. Hur ska han köra? Nej, jag hoppas inte det. För jag, vi ska, Nelly ska få chaufför för han blir så jävla trångt. Hallå! Hörde ni bilen där borta eller? Jag vet inte, för nu försvann chatten. Typ, bland. Största rallybilen. Marcus. Kolla här på chatten, den laggar fan. Ja, den laggar som fan. Nu är borta, nu kommer jag tillbaka. Det är att dra en åkabött och... Åkabött! Vänta, alla måste fan vara med, vänta. Alla är med på åkabött då. Ja. 1, 2, 3. Åkabött! Så ska det låta. Tänd lyktorna då, så man ser några runda lyktor då. Kolla här streamen, runda lyktor på 240. Runda lyktor, vänta. Det är det som är främst. Och så den här drampare. Åh, jävlar. Kommer det ljus. Ska vi glida bort och tanka då? Ja, men vi glider och tankar. Och sen ströger vi mot Mora. Nej, vi ska glida bort och tanka och grejer. Det är bra att tanka. Ja. Ja, men vi tankar på OK här. Kallt ute som fan i helvete. Gimme varvstopp. Ja, jag fixar här. Då ska jag. Det ryker svart. Det ryker svart, vet du. Det är inget bra. Vem är rädd? Det är Mats som är rädd. Nå, no, Mats som är rädd för 740. Oh shit, oj. Top.
battery. Det var inte bra, vi måste ta laddare. Va? Jag har ju fan Google Pixel. Här, här har vi sladd. Vad har du specialbar? Jag har en specialsladd. Det är såhär nya grejer. Åh. Och så ska vi ska åka ut på nej. Ja, men nej, det gör vi aldrig. Jag ska aldrig lämna dig. Jag skulle ju strippa med den där killen där borta, men det sker inte. Strippa? Han tror alltså tröjan allting, men det känns som... Vänta lite, jag ska bara sätta den här jävla luren på natten. Streamar som strippar. Laddar den eller? Jag vet inte. Ska vi gå och strippa? Ja. Han laddar. Nu laddar han, då kan vi streama mer. Titta vad han spelar gruggar. Oj, du får ju vinka upp nu. Nu vinkar vi hejdå till Matsson. Vink. Åka buss! Vi ska få bästa kargo. Smakar inte en grogg något? Nej, vad fan, den smakar ju bara monster. Ja, det är det som är bra med monster, ta bort all alkoholsmak. Ni vill ju runt. Ska vi ta Statoil eller? Nej, ST1 är billigare. Ta Statoil, jag har 10 öre kronor, 10 öre rabatt där. Där är han ju. Ja. Men där är det lite mer. Skvätter i en liten klubb. Oj, det var lite klämt det här alltså. Jag kommer nog troligen få ta över den jävla livestream för att Daniel kommer däcka. Nej! Nej, där är bra. More nice song. Tanka blir! Oj, vad fan vad nära du så? Ja. Slickar! Vänta, hallå? Ja, vi är rätt, vi håller på tankar. Vi håller på och tankar! Ja, vi är på G. Ja, men det gör ni som ni vill. Annars kan vi möta er Orsa, det spelar ingen roll. Ja, hej. Det var David. Han undrar vart vi var. Då ska vi se på lite snaps här då. 63 stycken. Rickard! Där är vi! Wey! Elinor, ja, en bild. Och sen som skickat någonting. Har du tjej? Nej, Elinor, jag är ingen tjej. Jag är singel. Tobias, be Danne dra Strög till Växjö. Vänta. Danne, du ska dra ett Strög till Växjö någon dag. Växjö? Ja. Vart fan ligger det? Vi har svep 80%. Jajamän, Kevin är kung. Ja, fan, hans mamma svepte den alltså. Vilken jävla boss. Han är legend. Ja, kan man säga. Och se knappt vad det står där. Så. Banka tröskel. Daniel, har ju fel. Det var väl i Dalarna de har dansbandsveckan. Jajamän, det är Dalarna de har dansbandsveckan. Ska vi dra hit? När är det dansbandsveckan då? Vart är det? Vart fan är dansbandsveckan? Malung är dansbandsveckan. Ska ni dit eller? Vet inte. Lyssna på dansband. Min syra ligger och... Nej, ser jag. Ja, fan vad du leker känd. Nej, det gör jag inte. Tjena, ja, fan. Kul. Hallå. Hälsa från Don. Jag ska, vänta. Nu ska vi se, vänta. Jag måste... Oj. Det gick inte så bra. Jag tror det läcker lite här. Jag får ju så här avgas i ögonen. Ja. Jag ska hälsa till Danne från honom. Ja, men hälsa tillbaka. Jag hann inte med och se vem det var, för det kommer så nya snaps hela tiden. Då är den klar här. Växjö ligger i Småland, Danne. Nej, skitlåt! Nej, Sandra! I Småland bor ju Emil i Lundeberg, ja. Vad fan heter han? Kung du, Rickard! Hälsa Danne, skickade Mattias Gatu. Ja, tja Mattias! Ja, jag är kung. Och jag... Danne, jag ska hälsa från Mattias Gatu! Hur kan vi åka långt? Jag ska hälsa från Mattias! Hälsa tillbaka till Mattias! Jag ska hälsa tillbaka till dig, Mattias. Alla där Mattias Gatu. Aj! De spänk mig där i... Jag är krister! Nu kan vi åka långt! Ska jag få telefon? Nu kommer vi fan ända till Stockholm. Tankar du fullt? Varsågod Mattias Gatu. Tankar du fullt? Ja, för fan. Nu jävlar. Dannebjör! Dannebjör! Brukar Kevin säga när jag bjuder på det. Vad hette låten? Ja, men du sitter ju fan på natten. Nej, jag har glömt av vad låten heter.
Nu måste han ha huvudstöd om han ska ha sitter så jävla. Jag kommer inte att svara. Åh nej, du spiller ju för fan. Inte just nu. Kanske sen kommer jag svara på Snapchat, vad som nu heter. Jag orkar inte. Hej, skickade Oliver. Det är ju jättestarkt den här nu. Men det är lugnt. Du fixar det. Noras fan. Vem är Noras? Eller ja, det kan jag försöka då. Smaka på han. Jag har ingen aning vem du är, vart bor du och allt sånt där. Skickar du? Hallå. Rickard, Sjubötti Life. Vi har ett snyggt namn då, Rickard. Sjubötti är Life. King heter. Jag har monster här. Åh, Rickard. Ja, fast jag heter bara Rickard med C. Ja, men då häller vi lite från han. Är lite udda. Tyst, Sebbe. Det är en krona här, alltså. Joel Abrahamsson, ska vi säga. Vill träffa er, men då får ni komma till Orust på Västkust. Jag vet vart Orust ligger, min moster bor där. Jag har varit där, jag har varit i Orust. Jag har bott i Göteborg, vet du. Orust ligger för fan nere i Skåne. Är du knäpp? Det ligger i Bohuslän. Göteborg. Ja. Men jag har varit där, men det är fan jävligt långt. Kom till Hudiksvall, nej, är lite långt. Vad är musiken? Vänta, jag håller på livestream, jag håller på att svara lite. Rättvik Linus, måste ju kolla vad Rättvik Linus skriver. Här har vi en legend, Isak Kristiansson. In och kolla på Daniel Silverklint på live på YouTube. Tack för shoutouten, Isak Kristiansson. Tung! Uppskattas. Rasmus Holmgren. Om någon undrar varför röker du inte svarar också på kommentarerna på livestreamen, så är det för att den laggar. Ja, så alltså, det går läsa. Inte. Vänta, det kanske börjar bli bättre nu. Ja, vi får se. Oh, jävla bra kommentarer. Ja, det funkar det nu. Det funkar? Ja! Kommentarerna funkar igen. Perfekt! Volvo är jävligt gött. Här har vi ett spärrskatt. Åka böt! Med 10 mm nyckel. Biltima kurv. Ja, Rasmus Holmgren. Ska vi säga, Oskar lyssnar bara på dansband. Ska vi säga. Tian i näsan. Oj! På bitches med DJ Isak. Ja, vi kan kolla på det sen. Tryck upp på näsan då. Bengtsson. Det går gött, ja. Hur går det att köra? Vart det kallt? Bengtsson. Det går bra. Nu har du full tanke i alla fall. Ja, det är gött. Har du reset på trippen så du ser Bengtsson har skickat här. Det här är hans bil. Eller EPA-traktorn till och med. Bengtsson, din EPA är fan frän alltså. Det är mjukt här ser ni. Ja, du har ju nackstöd fortfarande. Perfekt. Huvudstöd. Huvudstöd, fast att det inte klockar upp i taket. Viktor, vad heter din Spotify-lista? Ja, sök på Fallqvist, Fallqvist 00, så kommer ni hitta gött dunk heter den. Emilia Eriksson, ute på Superen. Ja, fast de kollar säkert inte på livestreamen. Melle Mäck. Nu drar vi slöget tillbaka till Mora i alla fall. Jag fixar taket. Christian Sörgård. Jag slog med handleden istället för handen. Nallen, höj. Nämn mig på YouTube, is. Nallen, ja nu nämner jag dig. Ja, nämn. Tja, nämn mig på YouTube. Ja, Nallen fortfarande. Tja, oj, oj. Oj, oj. Adam, 8, någonting. Oj, det var en jättefin bild. Tjena, tjena. Silver Gaming. Ja. Vem har gjort ett konto som heter Silver Gaming på Snapchat? Ja, vem har gjort det? Hör du mig? Ja, folk bara ringer Sebbe nu också. Rickard, din lilla syster tittar på oss. Jag vet. Varför gör hon det? Hon är knäpp. Alltså, hon kan ju omöjligt vara din lilla syster. Ja, inte så mycket. Du såg ju fan bra ut. Vänta, vad heter du? Alice. 2000, eller 200597. Det blir bra. Oj, så strög upp till... Lillen får ligg. Hashtag Lillen får ligg. Hashtag Lillen får ligg allihopa. Ja, hashtag Lillen får ligg. Lillen får ligg. Kött. Nelly, din fortkamera här. Men jag vet. Bromsa då. Hej bror. Bromsa då. Generalen, hej bror. Gasar du. Gällomello. Gällomello. Kommer vi fan köra i diket. Rasmus Seger. Det gör ingen. Rasmus, jo. Jag måste... Två piece någonting. Klockan är bara 10. Strög på. Fan vad klockan går sekt. David nu spelade jag Renberg. Över hela skrevet igen. Noras lilla kuj. Någonstans på Arthouse Audio. Jag ska försöka fixa det. Martin, lägg upp mitt namn på Snap. Nej, det är lugnt. Jag ska försöka fixa det här. Vänta. Tittar igen. Här. Ja,
nej. Jag känner inte det. Alltså det skumpar så jävla mycket. Så hänger inte riktigt med. Vänta, jag läser upp hans namn. Nej, du, jag ser inte ens. Sorry, jag håller lite så här. Immartino, I-M-A, eller I-M-M-A-R-T-I-N-O-O-O heter han. Perfekt. Plus, lägg upp min snap på streamen. Skulle göra min dag, du är bäst. Ja, men jag löser det här. Vänta, vad heter du då? Vi gör så där igen. FLUST04, följ honom på snap. Ska se. Ja, där var någonting. Johansson. De blir svagare och svagare. Ge mig en massa stoppa på. Ja, jo. Fan, vilken hål det är här. Nej. Din dörrpanel William Blomqvist. Ja, vart lite svullen om handen. Ja. Yeah boy, William Blomqvist. Martin. Tjena. Nu har jag inte någon caps längre, den förlorade den tyvärr. Rickard, jag har massa pantar. Va? Jag har massa pantar bak. Fan gött, du kan ju panta. Nu är jag som är kepsbäran här bak. Ja, nu står han Volvo kepsen. Nej, vad fan, du måste göra ditt huvudstöd. Volvo 740. Nej. Alexander Eriksson. Tobbe. Kolla på er. Ja, bäste. Men jag ska ha kepsen. Ja. Den fick jag i julklappet av morsan. Men jag kan fixa en ny. Jag kan fixa en åt dig. Nej, jag kan fixa en själv. På med helljuset. Hon har på helljuset. Ja, jag märkte det. Klicka i det. Jocke Svensson. Nu jävlar i min lilla låda vad du har spammat. 178 sekunder snabbt. Jag skiter och tittar på den här. Ja, det tycker jag. Oj, nu har fått massa. Oj, nu har fått massa nya. Björken. Det var mycket godare. Ja, du vet. Talle 12. Hej, kan ni spela låten Jag är kristen? Ja, jag ska komma ihåg det nu. Jag är kristen. Vad fan telefonen? Du bara spelar groggen över mig alltså. Fy fan vad låter det här. Du bara spelar hela skiten över mina brallor. På sig, men han har kissat på sig egentligen. Ja, kolla. Titta, jag ska bara ställa undan mig. Titta, skrä. Kolla här. Det är så jävla blött. Pissvåt där. Precis på skrevet. Va? Har du sett på Nellys bröst? Ja. Jag och Christer heter den. Vänta. Rickard. Jag och... Dra fram alla nudes på Nelly. Ja, vänta, vi är offline så vi kan tyvärr inte spela det. Alltså på telefonen. Det är fler som lyssnar på den Spotify. Okay. Vad fan, så spelar du igen? Nej, hon så ser bra ut igen. Han bara spiller av mig hela tiden. Silver Gaming. Inte. Han bara, vem är som heter på Silver Gaming? Han bara, inte jag. Nej, eller kan du köra Ricky. Ricky Jönsson heter han som har i Silver Gaming, tror jag. Ricky Jönsson? Inte Ricky Jönsson. Ella, fan, nej, skitsamma. Ska vi rycka ner lite mer isolering eller? Men Sebbe, ditt jävla dryg as, ska du sluta snappa jättemycket? Alltså, det är så jävla blött. Fråga Danne vad han tycker om B234. B230? Jag säger 16-ventilare. Ja, men det är ju fan fränt. Det är grejer det. Ja. Elinor. Du är så snygg så, ja. Tack så mycket. Silver Gaming, haha. Nej, du får hjälpa mig för oss lite isolering. Vi kan ta det privat. Sen jag, Mattias Gatu. Mattias Gatu, på det också. Tove, OK. Ekologisk bomull igen. Nej, jag skiter och tittar på den snabbt. Så du har skickat så jävla många. Jakob, någonting. Wallström. Visa min snap på liven. Fan vad många som vill ha snap på liven. Fy fan vad rädd jag blev. Åh helvete, där kom den hatt. Rickard. Då har vi den och sen så Rickard, ja. För alla nya tittare. Alla nya tittare, här har vi Yoshis. Jag är kissnödig lite. Man ser ju inte. Jag försöker hålla fast henne. Alpaka barnet jävlar han på snap. Heter du det? Ja. Ja, vad fan. Men du vill lägga till mig. Vad heter du då? Ah, jag kan lägga till. Silver Klint. Oj, vad händer? Lägg till. Oskar bara lyssna på dansband. Be Danne komma till Gotland senare i sommar. Så ska vi åka Citex Expo där blir det drag. Okej, okay? Oliver. Vad har du redan lagt till mig? Då var ju bara jag som måste lägga till dig.
Vad heter min Spotify-lista? Nej, du får söka på Fallqvist 00 FALLQVIST. Fuck, nu börjar den här jävla fitta upp sig igen. Du vet att du och jag har samma storlek på huvudet. Ja, det är perfekt. Den passar ju för. Jag är ganska tjock skallig. Jag också. Tjena. Hör du? Den passar ju fan perfekt alltså. Det är ju fan universal. Känner du Emelie? Det gör du säkert. Tjena, Rickie Lille här. Olof Tangen, perfekt. Det är min tur. Tobias. Dansbandsveckan. Dansbandsveckan är 16 juli. Tjena, tjena fan. Völve. Völve. Det är det som är du. Nej, det står all of love. Of love. Fan vad kung. Du kan inte börja med YouTube. Hörru. Folk tycker att jag ska börja med YouTube. Men jag vet inte vad jag ska göra med YouTube. Jag ser att tråkigt. Jag vill inte skolan eller någonting. Jag vill göra med. Men varvstopp. Det har vi gjort massa gånger. Jävlar. Yes. Åka börja dra ett varvstopp. Ja, vi gör det så. Nu ska jag sönder den här. Titta nu jävlar. Nu ska vi få loss hela. Kan du dabba? Ja, jag kan dabba. Oh! Alla dabba, dabba. Oj! Fire nu. Dabba. Pickar den här. Det är jag säkert. Du känner säkert den här. Ja, nu är jag snygg i pannan också. Det räcker med den bara. Det vill ni ta med. Oj, det blir repor. Nej, men det är lugnt. Ska vi skriva? Ja, okej. Det är ingen lack här inne. Tack då. Nej, fick jag. Varsågod. Rasmus, vad tycker ni om 16 till? 16 är jävligt gött, speciellt med turbo då. Du räcker. Halsa lite då. Nej, han har ge dig. Ta bort den där. Jag har spill. Jo, det är du inte smakar helt gött. Kan du ta min snap? Nej, så jag har en hälsning till Erik. Jag ska hälsa till Erik Gunnarsson från Joel Abrahamsson, tror jag. Nej, det är ju ont. Ska vi se vad han heter på snap på. Då? Fan, den här börjar inte ha slut. Ska du rycka lite rent eller? Lille killen 3, hade honom. Det är lugnt alltså. Lillen, ja? Ta en liten virus. Nej, vänta, jag håller på livestreamen. Titta, skills här eller? Min snap på streamen. Oj! Ojsan. Jag har en 16 ventilare. Nu vet vi vart vi Viktor Karlsson har 16 ventilare. Viktor! Turbo konvertera skiten. Gör det. Och sen kör vi fan. Ska vi se här. Varför lade du till med Silverclay? Viktor Potatis heter han. Nej, men min mobil är där framme. Lippers. Nej, men han håller på livestreamen. Hur länge har vi livevat? 2 timmar och 11 minuter. Oj jävlar. Rickard, ska du med sig i nacken? Vad bra. Du har virus i nacken också. Okej. Okay. Allt man behöver. Ja, skruv med sig i nacken. Jag har en monster på mig. Bira. En bira? Ja. Men det ska ha till... Sitter jag på en monster? Nej, vänta. Ja, det gjorde jag. Björk. Vad här? Vad fan, är det bara 4 340 DL. Ja, jajamän. Damlåda. Rickard, du har rucken, du har rucken, jag har rucken. Ja, vad sliten han är. Ja, jag är så liten. Alltså du passade ju bättre i kepsen, så du får tillbaka den. Tack så mycket, äntligen. Aj! Yeah! Vart tog han vägen? Där är han. Nu missade jag vad han ska. Rasmus Seger. Jag var clean då. Jag har en 240, eller 745 med EPA, 16 ventilare. HX35 med 360 hästar. Har Rasmus Seger, kung. Vad gör du? Ja, vi ska ju svänga en så här. Rasmus Seger. Skulle vi? Åh, nej, du skulle groggen hela min. Hashtag Emil Kungen, säg på live. Hashtag Emil Kungen, jag ska hälsa direkt. Värsta fläcken. Rasmus, säg hej, eller nej Karl. Säg till Daniel från mig. Jag har kissat på mig tydligen. Karolin, du. Vad fan heter han som har 240? Vem, Bodde? Ja, Boddes tjej, hälsar. Emily. Nej, Karolin. Så är det, Karo. Ja, hon hälsar. Hälsa tillbaka till. Och titta på livestreamen. Elinor, oj, oj. Karo, hon bara skrattar. Ja, hon bara skrattar. Tove, min morbror har en A-traktor med GDM-motor. Ja, nice. Christian Sörgård. Visst är D24 King? Jo då. Går slött ibland bara. Fråga Danne när han ska börja laga sin sjubötting. När ska jag börja laga sjubötting? Kolla, nu är det så här. Sjubötting. Den är ju trasig, jag måste köpa en helt ny bakvagn, typ. Men du, jag kan fixa med så att du kan få med dig en hem imorgon. Va? Ja, för skitbilligt. Hur billigt då? Typ 500. Något liknande. Ja, det var vart nog. Jag kan till och med fixa slungdiff om jag så. Slungdiff? Ja. Ja, men vi köper det då. Ja, kan höra. Då får ni stanna lite längre imorgon, för då jag vet inte om han jobbar. Ja. Men då får vi försöka lösa det imorgon. Var det Kent eller? Jajamän. Ska Kent slungdiffa det? Han har ju slungdiff. Bakaxel liggandes. Elias,
Säg hej, Elias äger. Ska, ja, Elias äger, tydligen. Olof Tanger, ja igen. Vi som är i Snap Live. Hälsa till Linus och Isak från mig. Jag ska hälsa till Linus och Isak från... nu missade jag. Måste vi sticka ut till ett tag? Sebbe kollar på streamen, jajamän. Karo, stäng igen dörren, vi kör fort! Alltså ni fattar vad jag vet. Kolla över till han är dum i huvudet. Och han är lika jävla dum i huvudet han. Det kommer en jävla lastbil där nu. Nej. Vad fyller du med i stjärten för? Det var mobilen. Va? Det var din mobil som fyller i stjärten. Ja, du kunde börna på ettan med B20. Man känner inte sitt ansikte när man är där ute. Jag vet. Silver Gaming, du är bäst. Hashtag du är bäst tog han med mig. Tack så mycket. Du är fan rätt bra på det här med livestream. Ja, jag börjar lära mig. Nej, fan det är så bra på det här med öppna rutan alltså. Ja, är lite Noras sjätte. Lilla kuk. Hej! Hälsa till Gunnel och Martina, snälla. Ja, Gunnel och Martina ska hälsa till er. Hälsa till Gunnel och Martina. Kolla till dem här, kolla här. Hon tittar ju fan på TV:n. Oj, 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 oj. Livestream på TV. Livestream på TV. Det är fan bra Timmy, ge ut Dalmasen och Snap i smyg så de inte känner sig utanför. Ge ut Dalmasen och Snap i smyg så de inte känner sig utanför. Vi kanske löser det sen. Ja. Tobias drog en shoutout på min story. Perfekt. Christian Södergård. Hälsa Joar är bäst i live. Och vad har du för bil? Jag har en Volvo 945 med BT30FB, 531 på växter i kamsen och två stycken 745 med vanlig BT30F. Vad fanns det dem då? En är i Insjön, en kompis lånade den och den andra är klockan bara delar ifrån. Ja. Bengtsson. Vad står det? Ja, fler bilder på den. Vi var min epa här. Martina, för fan. Ja, Martina menar jag. Jag är full. Eller jag tror jag sa rätt. Lillen, jag tror du ligger efter lite. Den ser ut som min epa ju. Lillen. Såg du ut som din epa? Det var 9.45. Den ligger ju för fan efter lite här. Ja, jag får ta det snart. Du, nej, ta rent du, Rickard. Alltså, jag strips utav att ni ligger massa grejer här. Här, ta en liten klurr. Nej, du ska ta rent. Jag håller på att lösa. Nej, jag ska fan dricka den jävla klipp. Hallå! Kör! Du är dålig på att viska. Rickard! Ja, mm. Ja, jättegod. Du tog ju bara en mun ju. Eller en två. Eller någon fler. Stil. Jonathan Johans... Johannesson, eller fan heter han. Johansson kanske. Jag heter Lillemannen 00. Fuck. Du, det sa du ju. Nu gjorde jag det igen. Ja, då kommer du bli spammad igen. Ups. Du, det pågår redan. Det pågår redan. Vad gör du? Axel Abrahamsson, Daniel Sörgen, Linus Bergen, inte Martina. Marita Fitta! Marita! Vad fan, ska du byta Malmström med kvarten eller? Först heter du Martin, sen heter du Martina. Nej, det är jag som är dum i huvudet bara. Nej, det tror jag inte. Nej, jag är inte dum i huvudet, det är du som skrev fel. Det är du som stavar fel. Var tyst, Nelly! Rickard. Nelly, du måste vara lite mer livad, då tycker du tyst. Ja, vad fan ska jag göra då? Bjud ett varvstopp för fan! Bjud ett varvstopp nu! Bjud ett varvstopp! Yeah! Yeah, boy! Jag svarar på en fråga. Ja, jag gör det sen. Åh, jag spelade ett monster på! Sandra säger att jag är dum i huvudet. Det var inte så snällt. Nej, hon är min syster. Jag är dum i huvudet, Rickard. Men vi älskar dig ändå, kommer inte att få hjälpa. Hon som kör är min tjej. Nej, hej då! Alla, Oj, oj, oj. Jag slänger av! Kan någon, alltså det här, jag säljer en ventia. Eller får hämta en gratis. Du stoppar in din hand i min käft. Jag slickar på mina curlade fingrar. Oj, smakat B24. Ja. Kan man kissa ut? Bästa garagematen är fan pannkakor, yoghurt och whisky. Yeah. Va? Ska vi testa att kissa ut? Tal i har inte kissa kollat på mer än mer nu. Han ska kissa ut ur rutan. Bra, hälsa Ali. Jag ska hälsa Ali bilen från... Vi måste ju filma när han kissar ut ur rutan. Ska du kissa ut ur rutan? Han ska kissa. Han är feg. Kom igen, kör på. Klart du kan kissa ut ur rutan liksom. Ja, gör det sen. Jag tar en sup till för dig. Är det moraklockan nu? Snart. När är hon igen? Det är 24 timmar uppe på moraklockan. Ska vi stanna nu? Oj, oj, oj! Nu! Det är fan lille nu! Hallå, nu! Vänta lite! Nu! Nu ska vi... Nej, jag fick... Den försvann!
Fuck a duck. Skrev, det var någon brud som skrev till Lillen att han var världens snyggaste på jorden. Ja, alltså, tack. Och Josh är bara ful, han ser ut som en igelkott. Nej, fast han är sköldpadda enligt Ida. Jag precis klippt mig för fan. Han är fortfarande sköldpadda. Jag hade skitlångt hår innan. Inbyggning? Nej. Han är sköldpadda. Jag vet inte vad han med. Nej. Men kissa inte rutan. Nej, ni måste snappa min syster igen. För att det, folk har slutat snappa henne och det är ingen bra. Ja, snappa syrran. Snappa syrran. Det är Sessan, vänta. Ska vi se här. Tuppen är så grej. Sandra Sessan. Vänta, jag ska försöka hålla still här också. Det är studsar. Så stannar bilen? Nej. Här har vi hennes Snapchat-kod. Och allt sånt där. Med musiken då? Ja. Men vi... Ja, vänta. Han har dött. Vi lär ju slå på musik. Vi behöver inte sitta och svara på kommentarer hela tiden. Och det är jag. Åh, vad fan! I mean, who are you? If you ever heard from me again. Min syster blir arg för att jag har hört hennes Snapchat. Ola och Heli. Jag fortsätter svara mer på Snap sen. Jag tar en paus. Ja, vi löser det. Ja, det är god bas. Fast det är bara två JBL 12. Vi ska ge mig mycket, mycket, mycket värre ljud. Fan, klockan är inte ens mycket. Klockan är 20 över 10. Va? Ja. Åka. Lätt. Var då? Jag lagar. Jag lagar taket igen. Vänta, nu måste vi trycka ner igen. Det måste vara på ute. Stanna bilen, vi måste trycka ner taket. Trycka hårdare. Men snart. Fan. Daniel är ute genom rutan och ska trycka ner planen. Nu börjar det likna något. Aj, vet du vad? Perfekt. Lite inbuktat blev det. Ja, men inbuktat här framme igen. Ja, nu har jag fått en massa medel. Vad är musiken då? Starkt då? Va? Är det något starkt? Ja. Smakar då? Eller vet du vad jag säger där? Det är
Nej, då där dricker jag fan inte. Fan, du är huvud. Ja, den kan dricka. Den är starkare. Nej. Jo. Jag tyckte inte den var så jävla stark. Nej, nej. Då kan du få dricka upp om du vill. Ja, gör det. Rickard, kom igen då. Rickard! All alkohol har samlats i botten. Vad för fan. Jag kan knappt andas. Alltså, har du fel på kissblåsan? Ja, jag tror fan det. Kom nu när du kom till Dalarna liksom. Jag måste kissa. Vad händer det bara? Ja, det bara gick för snett först. Du gick åt helvete. Vi åker inte ut först. Vi åker bara slätt först. Jo, du. Tärnäs kvar när vi hinner ut. Hej. Här ligger ju fan bild. Nu är vi fan inne i Mora igen. Ja. Ja men fan vad trevligt. Ska vi försöka få tag på de andra och se vart de är? Vad gör du nu? Ska du inte spotta in i bilen? Nej, inte spotta in i bilen. Men alltså du kan ju inte spotta i min bil. Åh, jag dör. Det är lugnt. Nu är vi fan lite obror alltså. Obror. Ja, för vi har inte spilt typ en halv liter bort. Nej, men det är fan inte mitt fel. Det är Nelly som kör. Ja, men jag råkar bara... Det är Nelly som... Du hade spott i munnen och så körde hon som en galning så det bara flög ut. Ja, vi skiljer på det. Ja, vi kör på det. Det var en bra anledning alltså. Det var ditt fel, Nelly. High five. Nelly, allting är ditt fel. Vi går och kollar på Donken om de står där. Om de inte är där så ringer... Jävlar fans helvete, det börjar snurra till huvudet. Ja, men de kanske står där och hänger. De kan ha fan alltid. Bre, häng! Alltså, fuck you Daniel, språket, det snurrar till som fan i mitt huvud. Det där var lite... Eller är de där? Är det där de? Är det där de? Jag vet inte. Jag kommer inte kunna stå upp sen. Vi åker ju bött i alla fall. Men jag kommer inte ställa mig upp hela kvällen. Det börjar bli lite drag i huvudet på mig just nu. Alltså, jag får hjärtattack varenda gång. Alltså, vad ni ska skrämmas. Vänta, jag ska röka. Du är väl inte dem? Nej. Jag är stannad. Satan, vad det snurrar där nu. Ja, varmt alltså. Och vad det snurrar. Vi har ju värmen på max, men det är fränt. Det är gött. Tycker du det är varmt? Ja, tycker jag. Svälj den då har du svalt. Det fick jag lära mig igår av Bodde. Okej. Okay. Nej. Jo, Danne. Nej. Ja, med tröjan. Nej. Jo. Danne vill inte strip. Tar du av tröjan så tror jag. Ingen striptease på YouTube. Nej, jag skriver mig sen. Alltså Danne, jag är lite irriterad på dig. Vadå? Du har gjort mig jättefull. Mitt huvud snurrar som satans i jävla gatan. Det var inte ens mycket, Rickard. Alltså, jag skulle behöva kissa. Alltså, ser du mina skor, Danne? Va? Ser du mina skor? Jag ser skillnaden här. Ja, de är... Det här är grogg, det här är torrt. Det här är grogg. Börja inte röka, säger jag bara. Det är bara dumt. Har du med? Ja, håller med. Luktar satan i bilen också, gör du? Ja, det luktar satan nu, enligt dem. Men du kan sluta nu. Ja, tack. Hallå, Danne! Det är nu du slutar röka. Jag kommer avlida, det var. Jag kastar honom. Det kommer börja brinna. Nej, men alltså, den som brinner sitter i käften på honom. Ja, men på riktigt, lägg av. Släng inte ut mina cigaretter. Nu är det för sent. Kolla, vi hittar dem! Kan få dem, riktigt. De var ju där inne, Nelly. Kan jag få mina cigaretter? Du körde ju utanför rutan för länge. Jag kommer slå sönder ansiktet på dig. Jag slår sönder ansiktet på dig. Jag slår sönder ansiktet på dig. Danne kastar ut dem. Jag slår sönder ansiktet. Nej, det var inte han som jag kastade ut dem. Det var det för fan missen. Danne kastar ut mina cigaretter. Jag har inte kastat ut dem. Här då. Puss, Rickard. Jo, men ingen bra. Det är julmöst. Det är julafton. Åka bött! Åka bött! Åka skutt! Danne, nu är vi framme vid Donken i Mora. Va? Fan vad nice. Ja, nu ska vi ut ur bilen. Ta med. Nej, jag kliver inte ur. Lillen, ta med livestreamen ut. Jag kommer ramla. Jag vet, här ligger en mobil på golvet. Fan, jag tror det är en Ellis mobil. Ta den du så. Jag kommer ramla, Daniel. Ta med livestreamen ut, Lillen. Du får ta med livestreamen, för jag kommer ramla. Du är fan kameraman. Jag kommer ramla. Du kommer inte ramla. Jo. Visa att du är från Dalarna. Filmar ju Nelly där. Ja, det gör jag. Nu går vi ut. Satan i gatan med den jävla groggen alltså. Bra, jag lägger dem på taket. Felix. Ja, det vet jag. Hörru, jag har lejat till den på Stockholm. Hade punkt här. Va? Hade punkt. Hade funkat? Hade punkt. Hade punkt. Hade punkt. Det är vi gör. Jaha. Jag är fan dragen alltså. Vill du ha en det är inte bra. Åh! Oh! Kisscam!
Kisscam. Kisscam. Jag orkar inte. Hej! Hallå Estland! Hallå! Har du groggvirke i bilen? Vi har groggvirke i bilen. Får man dricka lite? Ja, du får dricka rent om du vill. Nej, vi har! Hej! Nelly! Fram med groggvirke! Fram med groggvirke! Fram med groggvirke! Vill du knulla, Rickard? Nej! Här är det, vad är det? Du är med. Jag är irriterad på Daniel. Vadå då? Han lurer i mig 80% sprit. Ja, vi har också smakat. Rickard, han fick mig halsa upp allting. Hur hans jävla grogg. Det vet du hur mycket jag är upp och ner just nu. Kan du gå rakt på ett ben? Nej. Gå rakt på ett ben. Vad slut. Filmer du med alltså, eller? Nej! Dörren? Han har spytt ner. Det är spia där. Ja. Garanterat spia. Jag tror inte. Det var inte mycket drag i mig. Nej, det är bara för Daniel här. Man pratar med Blaj. Ja, du pratar nu. Du är här nu. Det är att jag filmar dig nu. Hallå, Estland! Hallå, Estland! How are you, motherfucker? Vänta, vänta. Vad är det vi åker? Vi åker 7.70. Vad säger man då? Åka bort! Du är med på livestreamen nu! Jag måste ut som en bög i hockeybög! Vi har kört okapad 740 EPA-traktor! Det är det som ger dig, hör du! Hörru! Felix! Rickard! Underbart! Helt underbart! Vad gör du då, Joshua? Jag försöker hitta flaskan, vad är den? Det här är flaskan! Har du? Ja. Jag ska blanda grogg åt honom. Titta nu. Ska du blanda grogg? Ja, nu får du blanda 50-50. Var är livestreamen? Här är livestreamen. Åh jävlar vad han blandar! Tjena! Fy fan! Du krockar i livestreamen. Hallå där! Har du steg och vi på eller? Det kan jag ha. Ta en. Fan vad guller du har. Ja lite. Och sen får du tända också. Ja, lilla, lilla, kom och livestreama bilen här. Här! Han står ju i dig! Han står ju fan på två hjul, så jävla bra balans! How bad, fan! Jävla, han wheelar! Wow. Oj! Det här är fan ingen kontroll alltså! Oj! Oj. Det är bra! Ja, fan! Ja, du tar ihop det. Är det löst, säg? Ska jag hjälpa dig? Nej, jättefan! Hallå, jag fixar grugget in nu! Men! Halsa! Du kommer bli så jävla dragen så du håller inte. Halsa! Oj jävlar! Det var ju fan jättemycket mot till det här! Hallå där! Han kommer ju bara... Här hånglar de. Hur går det med 9.40 då? Framåt. Inte bakåt. Snackar du skit om mig? Nej, inte om dig. Fast ni kan snacka skit om mig. Hur gick det med 2.40 då när du försökte köra? Det var fan länge sedan jag försökte köra. Ja, men det var ju lite bulligt bak. Jag är inte bulig. Var ingen bulig? Nej, jag sladdade ut 2 meter. Jag kunde inte sladda ut sen. Rickard, såg du den killen där? Han har alltså 10 mil. Vi går in på toa. Jag ser, du tar inte groggen. Grejen nu. Vi går in på toa. Du ska lägga glasen med grogg. Går du bra? Nej, jag vet inte. Hörru, säg hej Anton. Hej Anton! Oj jävlar, kolla vad frän epa med gangsterkeps och grejer. Ja, vi frän epa traktorn. Jag väntar på motorn. Ja, vi tar ner din. Helt med motorn. Du kan vara helt med. Fast den är begagnad, men... Nu är jag inte donken här. Ska på toalettbesök? Ja. Det blir lite tur. Och nu curlar D24 här. Det är D24! Jävla Mora häng då.
Fan vad alla fint. Vad fint att du... 644 stycken som kollar. Va? Jajamän. Det är 644 stycken som kollar på dig just nu. På mig? Ja, på dig. 650 nu. Aj! Vad man gör. Det är bongen, Rickard. Ja. Ska du ta grupp om det är kiskan. Alla som är på toaletten. Förutom vi. Hör du här? Hör du här? Golv. Det är ju fan stressigt. En DR24. Och sen tog alla vägen. Då gick vi på toaletten. Varsågod. Är det din? Det här. Du. Ja, vadå? Är det Rickard, du har snorkrocka här. Vadå, sa du? Är det ding? Rickard, du har snorkrocka här. Vadå? Du har snorkrocka här. Rickard, smiter vi med Daniels telefon. Vi ska sno Daniels telefon. Vi ska skrämma Daniel. Vi ska gå och skrämma Daniel. Rickard, du har snorkrocka här. Rickard, du har snorkrocka här. Ge det då, jag ser på det. Ska du snor V70 nu? Det är V60 faktiskt, det är V50. V45. V60. Men D4, det grejer. Jag menar våran Volvo, vad heter det? 940. Nej, 740. Du är slut ju. Du är slut med. Åh, jävlar. Du får ramla för mig jag. Här är en massa folk. Jag tror sig papper om du vill ha. Oh, jävlar, får ramla. Det bränner gött i magen. Det är skitvarmt ute, jag är t-shirt för fan. Jaha, här borta. Nu är den här på livestream. Han mår inte så bra för min grogg. Jag blandar fan ett helt glas fullt med vanligt. Jag ska skutta in den här 7-butten. Varvstopp. Varvstopp är den eller? De vill ha varvstopp. Den mår inte så bra för det är svart ryker. Ja, det gjorde två för. Men alltså, nej, det var ju bulet i taket. Det går att lösa. Fan. Det går att lösa. Ner från taket, jag tror. Det var fint nu. Ja, men du är så. Hallå. Har du med det här för livestreamen? Han ska då droppa från här med rullstolen. Från skybötter! Grejen är att det värsta, han kan inte bli förlamad. Nej, han har det. Det är han redan. Eller inte riktigt kanske, men jag vet inte. Har du hjälm eller? Nej. Alltså slå inte ihjäl dig nu. Oj! Du jävla kung alltså. 681 personer här. 681 personer. Legend. Jävlar. Säger de något eller? Nej, Perta. Kör från taket. Nej, inte rutan. Ja, jo, det är sant. Inte rutan. Aj. Oh my god, kung! Han är fan grym! Ja, han är fan... Jävla legend! Rullstolskampen är fan wow, wow, wow. En gång till! Ja, vi gör en gång till här nu då. Du måste ju få med skylten då. Förfest pågår. Förfest pågår. Yeah, Kribba sitter där och stylar. Nu droppar vi igen. Åh, hej! Yeah boy! Vilket jävla häng vi har där! Varning, förfest pågår! Jävla massa folk det här! Ja. Alla kommer hit för att du är här vet du! Det brukar aldrig vara sån där drag i moran! Kan vi få lite kör? Ja, cigarett! Här, fyll
filma. Lägg cigaretter på taket tror jag. Va? Han ska köla. Du måste ha. Du var legend! Nej, inte så jävla nära! Fan vad kung! Du, nu är du Danne! Nej, det är inte! Danne! Kula! Danne! Kula! Det är det värt! Nej, jag ska lacka, det är bara att ni lackar. Men Danne, gör det frivilligt då istället. Släpp repa lacken. Hon vågar repa. Jag tycker inte att det är kölat. Men det är coolt ju. Nej. Jo. Köla! Han ska hålla handen där. Han ska bli kvar. Åh jävlar. Vänta, jag tappade en grej. Jag tappade en liten grej i moj här. Vad är en grej i moj då? En svart sån. Så ska jag sitta i örat. Jag styrde så att jag tappade en grej i örat. Va? Vad är det för grej? Min töjning. Hej då. Hallå, Elios, du får lightning. Vänta, jag måste ha min töjning först. Hallå du, kan du leta upp min töjning? Den är svart och så är det en centimeter. Ja, jag letar. Det gör du inte alls. Japskörl alltså! Det här är japskörl, Danne! Nej! Jo. Log och livestream! Danne, då! Du måste vara med på bloggen när det blir kväll. Letar vi efter min töjning för tillfället? Ja! Du fan hittar den nu! Nu kör vi in i öra på en gång. Nu är ni med på bloggen, ni... Ni har 727 pers som tittar på er för tillfället. Ja, fan vad nice. Men ändå vad fel. Vill ni ha sprit? Nej. Jo. Hallå, ge mig spriten. Jag har spriten. Fast jag vet inte var den är. Är borta. Ta fram en ny då. Fram en ny sprit. Rickard! Hoppa in. Ja, hoppa in. Jag tror du sitter på spriten. 126 pers är på dig när du ligger och vilar. Allt som rör, Rickard. Alltså 80% nu. Nej, 80. Jo. Oh! Mer. Kom igen nu. Var det starkt eller? Jag ser tårarna. Ja. Vi kommer komma tårar snart. Det kommer vara svårt att andas efter det där, du vet vad. Det bränner. Vad är det för något? 80% är sprit. Nej, det kan det inte vara. Jo, det är det. Nej. Jo, det är 80% är sprit. Nej. Jo, fråga Danne. Det står på 80% på den. Lillen får ligga. Nej, här är Danne. Lillen får ligga. Nej, det måste vi ta. 80%. Tjena fan. Det är fan svart i ansiktet. Jag ser gärna fitta. Nej, det är fint det, vet du. Den här jackan alltså. Det ser bra ut. Nej. Jo. Nej. Jag har ingen van. Nej. Aj. Gjorde du det på livestream? Hallå? Lille får ligga. Nej. Ja. Det är så bra. Oj, kolla! Danne! Ja, det är så jävla sjukt. Danne! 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 Kolla vilken ställe jag hängt av. Fy fan, vad gött! Perfekt ju! Nu är det bara 720 personer. Jag har gjort
Vad han ska åka epa. Han åker epa. Ja. Åker du epa nu? Nej. Va? Ja, Josh åker epa. Vad åker du för epa då? Jag pratar i telefon. Jaha. Alla, ja. Daniel kanske har något. Jag kan kika sen, jag hör av mig sen. Jag kan kika. Ja, hör. Åker du epa? Ja, Kevin, det var ett tag sedan. Nej, jag åker inte epa. Nej. Bästa jävla livestream på länge, tack så mycket. Alla på livestreamen, lägg till på Snapchat. Felix.bro. Rickard. Du kommer ångra dig. Det är en kille bakom oss som är jävligt arg på oss. Vad sa du? Det är en kille bakom oss som är jävligt arg på oss. Varför då? Den där killen i grå tröja som står King på. Varför då? Vet inte, han var jävligt arg på rätt fickor i alla fall. Felix.bro. Han sa att han var redo att veva. Varför är han redo? Jag har Men, det här kommer slå jävla. Han var på väg att veva mot mig, jag har inte gjort ett skit mot honom. Ja, vevar. Det är folk som vevar jävla tuntigt. Är det full? Jag vet. Och så att de var redo att veva. Nice bil! Va? Vill du ha en klubb? Vad är det för något? Öl. Ja, det är bra. Åbro menar jag. Smakar ingenting. Nej, vi smakar inte. Blås inget längre. Ta lite spritt istället. Ja, men det har det i bilen. Det vart blött i knät. Fan. Ja, vi har stängt av fläkten nu. Jag tänkte inte för det. Förlåt mig. Nelly, sover du? Nej, vart fan var ni kom ifrån? Rättvik. Ja, vi har 20 mil för att det är för Daniel, eller vi? Vart var ifrån? Förbi Bollnäs. Jasså. Där var vi och köpte en bil igår. Bollnäs? Ja. Av? Av, jag vet inte. Jag vet inte vad han heter. En person. Nej, man lagt. Titta på folk som håller still mig. Noah ringde mig. Vänta. Titta, jag känner inte igen dem här. Är det från någon streamen? Ja. Folk ringer mig. Hej Noah! Ja, jag ska snacka med dig. Vad vill du? Va? Hej. Pratar du inte med mig? Ta med Rickard och börja väva mot in. Jag pratar väl. Fan, Sandra ringde precis och sa vad som var gällande. Va? Jaha. Va? Varför ser du inte till mig istället för? Tittar du på Daniel Silverklint stream eller? Jag lyssnar visst på det. Nej, men du... Jo, gör det. Sök på Daniel Silverklint på YouTube. Men du ligger vidare. Fan! Fortsätt lägg till mig. Felix.bro. Det är på YouTube. Du är inte låst mot den där killen nu. Det är i Mora. Nej. Jävlar vad som har lagt till med. Han var ju stor för det. Rickard. För att jag inte får ha epa-traktor för att åka dit för olovlig körning. Där har jag inte epa. Rickard, alla nya pers. Det börjar bli klämt nu alltså. Ja, där jag kör på snap. De ser ju inte. Det är bara suddigt för fan. Ja, men det borde gå. Vänta här. Koncentrera dig. Tryck på skärmen en gång. Alpacka-barn. Alpacka-barnet. Det är suddigt bara, man ser inte ett skit. Ska du ha en öl eller? Har du en? Det kanske jag har. Ska du ha en? Vadå? Ja, om jag får så. Ja, för fan. Epa! Stöna i mitt öra. Okay. Åh, visst var kungen som hoppade med rullstolen. Han är king för fan. Här har du en öl! Jag är inte sugen. Nej, men du då? Josh vill ha. Jag ser det inte. Ups. Det är bara suddigt. Det går. Tryck på skärmen en gång. Så kanske fokuserar. Nej. Nej. Bullshit. Du har en öl här om du ska ha. Men listan är så vi spelar på heter Gött Dunk. Ja, den finns inne på Falkvist 00, FALQB i system. Kolla här, kolla här. Titta nu, alla. Kolla här, jag sa att de ska lägga till mig. Kolla. Ja, vi löser. Kolla här. Vad sitter här då? Eller du knackar på din dörr. Krille! Det där. Mora är vi, Karo. Är ni på oss röga runt Mora eller? Visst. Vi väntar på, vad heter det, Daniel?
Det är Fagerhults för fan. Kom ihåg, lägg till Felix.bro. Nej, kom han tillbaka då. Jag kör... Ja, nej, drive through. Hej Krille! Tjena, fan Felix. Tjena! Är du full? Ja, jag sitter med livestreamen. Ja, jag är... Tack Isak Krille för att du ringer mig. Daniel Silverklint. Vart han ställer på honom? Va? Ja, jag har livestreamen vid hans telefon. Där är hans telefon. Och han är inte här. Nej, kanske han inte. Lägg till Johansson.Kevin på Snapchat. För fan, jag kör epatraktor okapad. Det och var lägga till Felix.bro. Det är viktigt. Och lägg till alpackabarnet. Jävlar, nu fick jag mycket ads. Alpackabarnet. Jag lägger till det snart, det är lugnt. Det. Ska jag komma tillbaka snart eller? Vart är han? Han är drive-thru. Titta Rickard, du får massa kompisar. Jag vet inte vad jag är Rickard. Jag orkar inte gå runt, för jag Daniel drog. Hej bror! Hej! Vad heter Adam och sån där? Pass. Vad heter du? Ja, det var Mattias Gatu, lägg till den här. Hälsar Linus Tång. Lägg till den på Snapchat. Hej. Oj, 210. Fan vad mycket snaps. Svara bög. Vad vill du? Nej, jag vill inte. Metro. Lägg till henne också. Felix.bro eller så har du snapkoder. Snapkod. Så ja. Jag kommer inte hänga med nu. Jag har så jävla många som addar mig. Alltså Sara L 1 N N E A. Lägg till. Jag har till mig också. Jag känner inte en jävla om här. Jag känner nu. Titta, inte en jävla. Känner inte någon av dem här. Nej, inte jag. Det är TT. Hallå? TT tittar på oss. Vem är det? Lägg till honom också. Det är fan ditt ex-kompis ju. Vem då? Vem är Viktor Karlsson? Hej TT! Jag lägger till det snart, jag måste bara smälta in det. TT! Jag kör inte moppe, jag har sålt min moppe, jag kör 125 istället. Kom till donken bre. Fan, jag är med på livestream med grabbar, det är ju fan... Känns det gött det eller? Det är typ över typ... Fan, lägg till Edvin.Isaksson. Ja. Ja. Nu börjar det snurra. Alltså försöka fixa det Timmy. Rickard vill krama mig, det snurrar lite för mycket nu. Var det ni som var från Örebro? Nej, för fan. Var kommer ni ifrån då? Rättvik. Hörru, vänta, flytta bara. Tre sekunder. Jag sover här. Okej, kolla här. Lyssna. Vad säger? Lyssna. Inte med mig, fan. Får du plats för en till här inne eller? Ja. Om man vill så. Ja. Du kan inte nulla i Nellys knä. Hon har inte gröst. Nelly. Ja, men hon vägrar prata med mig, så lugnt. Fan vad det surrar i min telefon, det bara dörrar. Hörru, det typ... Kolla vilka många personer till mig. Ja, men hon vägrar att prata med mig så blir det ingenting av. Jag sa ju skriva, lägg till mig. Jag åker och hälsar på TT. Vill du se? TT, var bor du? TT. Lägg till. Kolla. Nej, det vill du, alltså är det något du pratar med mig, inte med någon annan? Vänta, kolla. Pratar du med alla mig? Alla de här då? Ja. Jag sa ju skriva att du ska lägga till mig. Lägg dig och vila då. Jävla gett. Gemme för fan. Lägg till. Nu ska jag säga, vänta, oj. Är det gött att vara från Rättvik? Alice, vänta här, vi tar här istället så får ni... Så fixar jag själva. Vad fan. Läckard, vad gör du då? Han vill lära dig besikta mig. Nu slutar jag på snabbaste till. Ja, jag lär dig göra det. Har du epa? Nej, jag har epa. Ja. Okapad. Vad har du för epa? Okapad går 40 från Mora. Fy fan, jag har en BMW. Hon säger bara att hon är trött, hon lägger sig och vilar. Ja. En okapad är okapad. Kapad? De här det är det hon säger till mig i alla fall. Den där. Har inte du lagt ut den där på Epo Sweden eller vad? Nej, Epo E30. Ja men lägg det inte i... modellen av alla det. Ja. Jag körde drifting förut. 118. Ja men hon får säga till mig. Så jävla god. Jag skiter inte i ett jävla piss, hon snackar inte. Jag körde drifting förut. Fortsätt ringa och blocka ditt nummer. Tintar Helios också, gula. Jätte. Det är immalakt. Är det någonting som pratar med mig? Vi är inte Sandra då alltså. Fan, ska inte ni också störa? Nej, det är ju hon själv som sa att hon skulle ringa. Vi skulle åka till Säter och titta på mentalsjukhuset. Det blev aldrig någonting av. Falun och titta på det övergivna fängelset. Men... Och sen skulle vi till Insjön också och titta på en övergiven fabrik där. Men det var inte av någonting. För så jävla gärna, men det här är som du pratar med mig. Ströga till Bollnäs då?
Ja, men jag vill bara hem. Vi var hallå, kvar! Vi var enligt samma mål dåligt. Åk! Ja, men lägg oss rullar inte istället. Ja, för att det är så lätt att jag tar och tar det lugnt i det här jävla. Ja, men skit i dem. Ja, men det är ju smäll igen dörren, lås. Lås. Ja, det är låst. Dra upp det rutan eller? Så är alla dörrar låsta nu. Nu är låst också. Jag kommer inte jävla in i min dörr också. Men silverklint då? Vi måste han kommer till slut. Alltså Ripplinger, titta. Yes. Där är Grälls. Sen! Hon vill Grälls. Hon mår dåligt! Titta, Grälls tittar på oss. Där var man hatar ju mig. Grälls tittar på oss. Filma. Du hatar ju mig, Christian. Tittar du på mig då? Lägg av. Hon behöver vila så vill inte ha någon folk i bilen. Men jag lovar att vara tyst. Ja, visst. Det är jag, Rickard. Titta! Vad tror du? Visa mig snabbt för kameran. Vem visa snabbt för kameran då. Du är bäst, man. Du är bäst, man. Vem var du då? Pass. Jag har ingen aning. Alle, vem är det? Edvin. Ingen aning. Tete. Kevin, jag heter Lillemannen 00. Fuck, så är det igen. Tete, vi kommer inte till det och våldgästar. Nej. Allihopa, vi skickar ut din stream också. Jag vet inte alls. Jag väntar på Daniel. Hej, hej. Tjenare. Skål. Jag håller på att sova typ. Volvo raggaren Victor Claesson. Titta, det är inte som heter Victor Claesson. Fast han står som K. Ja. Aj. Det är fel Victor Claesson. Nollan. Det är inte som heter Nollan. Det räcker inte ni grabbar. Du, men nej. Vill du ha lite 80% eller? Det kan ju vara eller? Nej, 80% är sprit. 80% eller? Vad är det för några? 80% är sprit. Jag har ordnat allt som du äger. Jag har ordnat din första kursning. Jag har ordnat din stövla och just att du nu ordnat dig. Jag bara så du vet. Bara dina fönster så väl hålla dig. Det är fan vad dynge. Jag hittar inte 80%. Den ligger där bak någonstans. Om ingen har snott den. Ja. Någonstans där bak ligger den. Jag tror den ligger här uppe, ja. Sluta skicka snaps och grejer och försöka ringa Danne. För vi, det fuckar upp livestreamen helt och hållet. Lägg av alltså på riktigt. Vi fuckar upp livestreamen så fan. Streamar bak, han ska halsa 80%. Ska halsa den här? Ska halsa han? Här fixar. Nej, jag här, här. Du måste ha ljus också. Men det går inte. Nu dricker jag. Nu jävlar. Men det här är ganska starkt. Upps. Åh fy fan. Han tar ju allting. Kungen! Oj, jävlar, han kommer spy som en hela gris. Flaskan. Han kommer spy. Du kommer vara död om en halvtimme alltså. Får se tårarna. Nu ser vi tårarna. Du får sticka ut huvudet genom fönstret. Nu kommer tårarna här alltså. Hoppa ut och du ska spy. Vi vill inte ha spy på bilen. Spy inte i bilen. Daniel hoppar just nu så här. Härla mot alla. Öppna bak dörren och tjej. Daniel. Hej Daniel. Här är livestreamen fan. Low battery. Har hon somnat eller? Nej, hej för fan. Daniel, oh. Det är slut på 80% nu. Woff, vänta. Lina. Vi fixar mer. Varför är ingen som jag ser inte för det är någon som tittar alltså. Du har försvunnit. Har ni en annan drickare? Nej. Alltså, nej, nope. Vi har juice. Får jag ta lite? Jag vet inte vad den är. Där är den. Nej, mitt snälla. Alltså, nej, det jag var en funk. Nej. Där. Jag tror jag har... Tappar den. Tappar den från. Jag tappar bort den. Det ligger väl där någonstans. Ja, där, där. Ja, men Daniel kör precis. Jo. Men fan, han har redan tankat fullt. Ja, men, Daniel, vad tar du på? Daniel! Daniel!
Han lyssnar inte, han är jävligt dålig på att lyssna. Daniel! Stäng dörren. Daniel! Svinkallt alltså. Hoppa in och se. Fan vad dyng är det. Spy inte bilen för då blir jag arg på dig. Men du får hoppa över för vi ska åka nu. Vems bil är det? Det är Nelly, så hoppa över för vi ska åka. Hennes. Ta med dig josen. Ska dra nu. Du får josen. Halsen klunk och så springer du iväg. Ska han åka med oss eller? Han kommer spy. Jag vet inte, han måste stoppa över för vi ska åka. Halva flaskan med 80% alltså. Det är därför han är slut. Ja. Där är en livestream där va. Livestream där va. Spring. Vi ska åka hämta med 3 minuter. Vi ska åka hämta med dricka nu i alla fall. Kom igen, nu kör vi. Hallå, kan, vänta lite. Jag måste bara kolla om min skjuts är ute. Ja. Så åt din lunch och lägga till med det. De skulle åka i den här igen. Alltså vad fan, jag ångrar mig. Nej, det är från Monster här. Vänta bara tills de börjar ringa dig. Ja, det är vad som har ringt på. Men vi ska åka hämta med vodka nu. Jag har fan druckit upp en. Häng på oss. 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 Häng på Vi ska köra här till Lilja. Vem kör er? Är det Felix? Här bak då. Felix. På plats här. Har ni har nej, vi ska åka. Rickard, gränsen att du är en bög. Vad fan då? Du är äcklig gräns. Fan, skriv inte. Åh, men vi får väl trycka ihop oss då. Vad är gräns? Ja, tryck ihop er, vad fan. Han måste ju fan. Vad är gräns? Han måste ju vara ärlig. Vi får väl älska plocka bort sportstolen. Gräns, du plockar bort sportstolen för att jag fan. Jag fick säkerhetsbältet. Är det skrama på den så? Sätt den ner. Nu sitter jag med ner. Vad säger vi? Nu ska vi så här. Vi har till för en minut sen. Vad säger vi? Skål säger vi. Men min grogg bygger bort. Hallå, vi ska glida nu. Vi ska åka. Han sitter ju där i så här i bältet. Daniel, vi måste vägbeskriva. Måste vägbeskriva. Kör rakt fram. Sen svänger du höger. Ut på vägen. Det är fan slurska ut i de där vägarna. Ja. En limo! Kolla, det är en limo! 960 limo! Det är knarkalimon. Det är knarkalimon. De ser, ja. De bara knarkar den limon. Men då vill vi inte ha med dem och göra. Nej! Kan inte vi vänta? Följ efter 244. Felix, kan inte vi vänta här? Vart är 244? Den är borta. Nu är det kört idag. Men vi väntar. Men om vi stannar så kan ni hoppa ur grabbar. Hör nej. Nej, för fan, hörru, kille, vi kör. Stanna här. Nej, men, stanna då så man får hoppa ur. Kille, vi åker. Nej, Felix hoppa ur. Hoppa ur! Vi hoppar här. Kommer ni tillbaka? Hoppa ur. Ja, vi kommer tillbaka sen. Ja, vi hörs ändå. Ja, vi hörs. Ha det bra. Ha det bra, Daniel. Ha det bra. Vi har 700 cm. Du har fina lockar i håret. Vi hörs. Jag måste klippa mig. Ha det så gött. Jag tror inte att du mår så bra efter halsen och 80. Nej. Spy inte. Jag har varit i Donken Driven. Och ätit cheeseburger. Och jag bjuder på alla mat. Vad sa du? Vi gör det på alla som har tepan. Ja. Men det är ju löser vi det, då behöver vi inte swisha någonting. Bortsvings och en Big Mac. Ja, men vi behöver inte swisha piss. Alltså. Är du hungrig åt? Ja. Jag kör upp till Max, hallå, upp Max. Men va? Jag har... Vem är där då? Ja, oj. Allihopa. Vem är på Max? Nelly behöver äta. Nelly? Ja. Men vi måste hämta vodkan först. Men hon måste äta, hon mår jättedåligt, hon mår illa. Men de ska ju vänta hemma hos Lina. Ja, men vi skyndar oss. Lina, vem är det? Vi måste äta. Det är hon som kör 244. Är den där rödhåra tjejen? Någon hittade min tyning förresten. Va? Som jag tappade. Vad hittade hon? Någon hittade min tyning som jag tappade. Vissa min tyning? Ja, min öring. Jaha. Men tappade den? Jag tappade. Jag ska slå ut en öra på mig. Tänk om den växer ihop sig då? Slå ut. Nej, men jag tappade. Jag har fått i den igen. Ja, men ska jag stoppa in? Förlåt. Jag har fått i den. Ska jag stoppa in fingret i örat så den inte växer ihop? Nej, jag har fått. Va? Vad hände? Du slog ut tyningen i öra på mig förr. Men han hittade den. Du är så jävla. Nej, två flickor hittade. Två flickor hittade den. Två flickor? Oj, vänta. Lillen får ligga. Alla som kollar på streamen, skriv hashtag Lillen får ligga. Ja, lyssna på Danne. Jag då? Du får inte ligga. Yoshi är en skjulpadda. Hashtag Yoshi är en skjulpadda. Det var inget skönt. Och Lillen får ligga. Hashtag Lillen får ligga, hashtag Lillen får ligga. Alltså, yeah! Det är fan grejer. Hashtag Yoshi är en skjulpadda. J-O-S-H-I. Eller I. J-H-S-H-I. Yoshi är en skjulpadda. J-O-S-H-U-A. Är du hungrig eller? Vad ska du äta? Yoshi är en skjulpadda. Jag har ingenting. Jag har inga pengar. Hashtag, fan vad alla skriver hashtag Lillen får ligga. Hashtag Yoshi får ligga. Jag har bara cheeseburgare. Ja, men beställ några cheeseburgare då. Fyra stycken. Fyra? Jo. Ta fyra cheeseburgare. En var i alla fall. Eller vill du ha två? Ja, ta två till henne. Får du plats med henne. Två? Eller får tre stycken. Beställ fem cheeseburgare. Fem och fem cheese. Fem cheese. Fyra och Nelly. Kolla en epa. En epa. Epa. En eller två.
En Passat. Det är två EPA. En till EPA. En G60 EPA. Oh, ej. Jag bjud. Utan går fan inte ner dem mer alltså. Jo. Jo, vad fan du. Jag vevar. Titta. Jag vevar. Vad fan hiss upp när den har muppat upp sig. Titta. Rutan har pajat bak. Rutan har pajat bak. Vi får inte ner den. Den har gett upp. Banka lite dörr så kanske den hoppar in igen. Jag lovar, titta. Går han verkligen upp eller ner? Det var inte för hårt. Då tjockar han upp. Fel håll. Fel håll. Alla är tysta nu, vi ska köra driven nu. Den är paj. Rutan bak i paj. Tysta. Välkommen tillbaka till Fem cheeseburgare. Då tar vi fem cheese istället. Fem fittor. Tack. Ja. Det är bra så. Ja, men hur då är det? Välkommen till Rullan. Tack så mycket. Daniel tror att man kunde käka Biltema kör på Max. Håller du i den här? Nej, vänta, jag kan sätta ner i kängurupan. Jag trodde man kunde äta fitta på Max. Det fick man inte. Fick man inte det? Nej, det var dåligt sen. Så vad fan? Jävla skit. Varför äter vi på Max? För man får inte äta fitta här, eller? Kör fram så för mig. Så. Vill du vara med? Hallå, nej, du kör. Vill du vara med på livestream? Hallå, vill du vara med på livestream? Vill du vara med på livestream? Ja, då får vi stanna upp till det så får vi köra. Släpp! Du ska vara med på livestream! Vill du vara med på livestreamen? Nu är du med på livestream! Ja, det är 741 pers som tittar! Han är känd youtuber! Ja, tyvärr. Hon jobbar på Max, hon är kung! Ha en trevlig... Eller kommer maten här också? Vad heter du på Snapchat? Vad heter du på Snapchat? Vill du ha labbat att man... Du får massa alltså följare! Hon vill inte ha följare på Snap. Inte. Rickard, tyvärr, hon vill inte ha följare på Snap. Vilken tråkig ändå. Kan inte hjälpa det. Ska jag fråga om hon vill smaka min grogg? Ja, gör det. Lille, filma när jag frågar om hon vill smaka min grogg. Fan, vad tomgången går säkert på den här då. Oj, vad kladdigt det var. Åh, oh, fan vad blött. Jag torkar av mig för dig. Payback. Vadå payback? Jag tyckte att jag hoppas. Jag fett med kukigt. I näshåla, Rickard. Jag känner för fullt. Beställde vi fem cheese? Då får du payback på nipples. Lägg av! Lägg av! Jag nitar i ansiktet, Joshi. Nej, åh, jag är flappar i nacken. Torken. Inte jag heller. Daniel, du är fan en grym vän alltså. Vi fan... Det fick du med på livestreamen. Det fick vi med. Det är slut då. Aj, min nacke. Men vi ska... Vänta, håll i dig. Tappa inte bort din mugg nu, så ska vi åka och hämta mer. Jag har två muggar, men det är slut. Här, vänta. Det behövs inte. Vill du smaka lite grogg eller? Nej, jag ska bara. Kom igen nu. En mun. Kom igen nu. Här, ta lite klurrar. Det är lugnt. Ha en trevlig kväll nu. Skål på dig. Hälsa Sonny. Hälsa till Sonny som jobbar här. Nej, vänta. Hälsa till Max. Han står där. Här står legenden. Sonny, legenden. Hälsa Sonny. Sonny, du är med på livestream! Nu kan vi köra! Sonny! Vad är klockan? Jag vet inte. Kvart över 11. 23.09. Hur har du, Nelly? Mat! Nelly, skulle du ha två stycken? Jag kan inte fatta två. Hur har du, Nelly? Nelly, här! Wow. Hörru lillen, här får du får inte ligga men du får en burgare eller? Det löser sig. Wow. Rickard heter mat. Var ska vi nu då? Nu ska vi till Lina, vet du vart hon bor? Nej. Inte heller. Kör rakt fram och så höger i rondellen. Går det bra eller? Nej. Jag måste livestreama så jag kan fan till hattan. Åh, Kabbe! Åh, Kabbe! Jag ser ingenting. Var är jag? I bilen. Tappar inte bort din mobil nu? Nej. Din mobil sitter bra. Nej, inte varm börjar det vara. Så jag kan sätta fast det här. Trycka fast det här. Alltså Nelly, din höger... Höger bakruta är trasig. Högra vänster bakrutan är trasig. Högra vänster bakrutan. Fan vad bra. Ja, min höger vänster kuk är också trasig. Ja, nice. Ja, vill du laga den? Sådär. Nej, det är lugnt. Den är perfekt för det här. Ja, men hon är... Men vad fan, live. Det är telefonjävel. Ja. Det var ju synd alltså. Var det han vi träffade på Osplattan? Nej, det var någon annan. Vad var det då? Det är värsta kravage i rollen. Jag har ingen aning ändå. Angelica var där. Och Lova. Men det är Likra. Ja, det är barndomskompisar. Sitt still i telefonen.
Jag tappade pannat på verktygslådan. Jag har max på huvudet. Hur känns det allihopa? Fan vad maxat. Jag har max på huvudet. Fan vad maxat. Det är fan maxat. Nå, så nu kämpar max. Ja, ey, Rickard, jag har kalsong på Snapchat. Han har en kalsong på Snapchat. Jag har kalsong på Snapchat. Hur fan? Jag har fått tre. Ey, det folk lägger till mig på Snapchat. Nej. Du har det där gjort. Kalsong. Kalsong. Vet du var Idre är? Ja, det vet jag. Vi vet vart Idre ligger, ja. Ey, bror. Var ska vi nu då? Jag vet höger inte. Jag har varit där. Hallå, vet du var Idre ligger? Virvage? Ja. Idre. Det ligger där borta. Ja, var det där borta? Där borta. Tjena. Åkabut! Åkabut! Fan vad du prösslar på huvudet då. Ja, det är fan, du har max på huvudet. Ja. Ja, fan maxat. Jag tror vi ska... Rakt fram. Nej, höger. Alltså hon bor i de där lägenhetsområdena, men jag vet inte vart man kör in. Rickard, är du nog full eller? Jag tror man kör rakt fram. Eller vänster. Rakt fram. Alltså hon bor i de där lägenheterna. Så Stoffe var här. Va? Bor hon där? Man kanske kör vänster. Vad är super? Man är gruppen. Är de där den här först du svänger vänster? Jag hittar inte vart hon bor ju. Det är där! Vi har Viruvalget. De åker ep ju. De har en sån där... Rätt väg. Poppy. Amarokobili! Respekt! Nej, det är fan Donken ju. De är i Max. Max vad fan? Det är Adde. Han går i på en rättskola. Zoomat in. Jag kan sätta tillbaka. Ja. Oscar är bäst.
Hallå, hur tar man bort zoomen? Sådär. Så. Var ska vi? Kör till vänster. Hej Daniel! Ja? Ja, nej inte du, det finns en till. Jaha. Daniel Karlsson. Ja. Du vet vad, du är ju fan vän med honom på Facebook. Ja. Men jag ska ta fram, vänta, jag ska ta fram Daniel. Hej Linus. Hej Linus. Nu ringer David. Nu ringer du David. Hej, här är min hamnare. Varför blir telefon svart när man ringer folk? Välkommen till huvudet. Jaha. Tatuerad ros. Nu då? Hey, kan du säga åt folk att inte ringa till min telefon? Sluta ring till Daniels telefon för livestreamen fuckar. Ge mig till Micke. Live fuckar som fan. Vänster. Hej Isaac! Hallå? Varför la han på för? Han knäpp. Så David är fast dum. Hälsa Daniel för fan. Ja, vi ska hälsa till dig Daniel. Jag blir galen på den här folk. Ja. Hallå, växlar till två. Mår du bättre nu? Ja. Fan gött. Nej, ni mår bättre. Hej, får jag prata med Micke? Nej då. Danne. Resa. Åh, helvete. Ja. Ring inte till min telefon. Va? Vänster. Ring inte till min telefon. Vänster. Ring inte till min telefon. Vänster. Rakt fram. Men vad fan bestämmer? Alltså de är ju fan dumma i huvudet de här människorna. Jag gör det. Micke och dem alltså. Vad är de? Jag säger ring inte till min telefon och han bara jag ringer dem till f***. Hur fan svårt kan det vara? Här ska vänster klang. Kom fan. Vem var det som ringde? Vännen. Vad stod det? Ingen aning. Någonting med varvstopp. Varvstopp? Det är Kevin. Kevin, du kan inte ringa nu för vi... Fy satan, vilket jävla fartyg. Vi livestreamar. Ja. Du kan ringa Kevin via min telefon. Jag kan inte ens nummer utan till. Ja, det var ju jobbigt. Kevin är ju Sundsvall. Kevin, svara på min vänfråga. Rickard, jag skickar vänfråga dig. Jag tror inte han kollar på streamen. Men om han gör det, Rickard Lillen Falkvist, Rickard med bara C. Har du skickat honom förut? Ja. Jaha, men då. Det här är epan, en epa. Är det en epa? Ja. Fan vad skönt. Då kanske vi börjar närma oss. Ja, jag tror det, ja. Det är polisen. Polisen? Det är polisen. Jag känner någon ambulans. Men vad fan är de då? Jag måste pissa. Jag måste ju ha min Viruvalge. Stanna här Lelly. Först som fan. Vad ska du göra? Alltså vi skulle ju hämta min Viruvalge men vi är jättesena tror jag. Jag är jättekissnödig. Jag med. Illa mår jag också. Åh, nu har jag ätit för mycket. Jag vet på Noret jag. Råna Danne, på vad då? När Danne ska råna dig. På vad då? Jag vet inte. Jag vet inte heller. Jag ska försöka ringa David igen, men han svarar ju. Alltså jag är jättekissnödig. Kan vi sänka volymen? Rickard och Donken mugger istället. Donken är stängt nu. Har Donken stängt? Tror du? Ja, det har de. Tror jag. Jag ska hälsa till dig, Johnny. Ja, jag hälsar tillbaks. Perfekt. Spåra kortet. Ja. Hashtag spåra kortet. Va? Du visade koden. Bara visade koden. Men jag säger ring inte till min telefon. Rickard. Ja, men jag vill ju prata med er. Har du just visat en kort till ett kort? Det gör ingenting. Vad du gör ingenting. Vart är ni då? Vi kan byta kort. Ja men vänta, Nelly. Kör till vänster här. Ja, byt till kort. Vi är typ i Lina. Vänta där, vi kommer. Vart då, ska jag vänster här? Ska vi vänster här? Ja, vänster. Ja, vi ses. Alltså klockan är bara 20:11. Ja, men det är bra. Men nu då? Men kör rakt fram. Och så följer du vägen här vänster. Så borde de vara här någonstans tror jag. Jag vet inte, man kan säkert följa den här vägen då. Hur blir det? Nu ligger Noel på... Höger, jag ser epan. Där framme är de. Vem pratar vi med?
Är det Noel eller? Ja men fan vad trevligt det. Vem är du? Vem pratar du med? Jag är Daniel. Daniel Silverklint! Tjena fan, hur är läget? Vill du prata med min lillen ja, eller? Två flaskor bir och valger. Nej, vi har redan varit där idag. Du måste dra lite. Kan jag få min viru? Danne, här är fixat. Åh, tack så mycket. Vad mysigt det var. Han stör ut den här skiten. Men vart är mitt handtaget? Gräls. Vad är det med gräls? De säger gräls, jag vet inte vad. Ja, prata. Här. Vad är det med gräls? Hallå. Varför då? Åh, helvete. Usch, nu mår jag illa. Vad sa du? Var ska vi ta vägen nu då? Säter! Vadå, hur gick med Jana? Var ska vi ta vägen? Ja, det är jag som är. Det är du pratar med Rickard just nu. Oj. Oj, oj. Vad ska vi göra rätt, Rickard? Ska vi till Rättvik? Jag vet inte. Kanske. Nu får jag sätta på något bra. Ja, backan eller? Vi kommer bli påbackade. Påbackar av Nissan. Är det en bakom? Vad vill ni? Jag skojar bara. Jag bara, va? Hallå, vad vill ni? Alltså, jag är jättekissnödig. Men går ut och kissa i busken då? Sa du? Nej, helst inte. Och fram till Stoppe. Kolla, han visar ju halva röven. Ja, men det är inte värt. Det är fan trevligt. Ska vi åka efter dem där? Nej, lillen vevar rutan. Nej, helst inte. Vad vill du säga till gräns? Ja. Alltså, jag måste kissa. Vad är gräns för något? Va? Vad är det för något? Höj. Gräns. Vem är gräns? Jag heter Espenholm. Ja, men tjena fan gräns. Hur är läget idag? Vi dricker här. Alltså, jag måste kissa. Yes. Ska vi kissa här ute? Vad är det för något? Nelly ska gå och kissa, för hon kissar på sig. Nej, men vem var det som ringde? Det var fucking... Ska vi åka för... eller vad ska vi göra? Jag vet inte, vi ska följa efter dem tror jag. Lillen, rulla din ruta. Nej, vad fan, åk inte. Nej, men du sa ju det. Men vi ska följa efter dem som... Mitt var bakom oss. Står där. Ska vad fan gör du? Det här går till helvete. Det händer grejer som jag inte har koll på. Ja, Robin, det är gött med strök. Lilja alltså. Fuck, vad det händer? Grabbar, ja. Jag har dagen räddad, kolla här. Matilda Skara och Matilda fan på vänstream. Vem är det? Oj! Har du fixat till flaska? Med två flaskor? Två till flaskor! Två till! Oj! Två till 80%. Ja, vi har fixat. Här är den andra av. Två flaskor 80%. Skål på dig där, skål! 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 Ner rutan. Kevin von Varvstopp. Har försökt ringa dig. Ja, men alla försöker ringa mig. Alltså, jag måste gå ut på toa. Jag vill att vi ska komma till Bård. Stoppe! Fuck gräls. Ingen vill åka till dig, till Bård. Har du linkalet till Bårds mät? Fan vad folk tittar på vår stream. Är det du som har streamen? Ja, tack. Skål! Vi tar 280% till. Vi löser det här ströget. Rickard! Titta här. Närmare. Jag ser. Nej. Nej, det är inte så jävla bra bas. Vi ska ge med 3 gånger, 5 gånger värre ljud alltså. Det här är skit. Tycker jag. Jag håller på att bygga ljud så att det är inte så jävla... Kevin är inte med oss. Vad köpte du Volvo Kappa? Ja, vi har inte köpt Rickard. Den. Vi har gjort den själva. Rickard, gräls att du ska ta dig i arslet. Gräls behöver inte titta på livestreamen mer. Fuck you, gräls! Det var jävligt skönt. Rickard,
Lägg till Eri Eriksson. Vem är skit Jesper Jonsson? Rickard, här är vi ju. Kan Daniel få för fan? Hej bror! Lägg upp den här. Vi ska till Donken igen då. Vi ska tydligen till Donken igen. Donken blir... Jag hällde precis ut min. Ja, det finns monster kvar bort. Om Rickard säljer, här, säger att vi håller på med ett ljud. Aha. Jag ser inte vad Rickard eller Grönsk gör. Vad fan är monstern? Det var han som brände seget i Nellys bil. Där är Nelly. Var det jag som brände steget i din bil? Nej, det var jag på helvete. Det är Rickard som... Just det, Nelly pratar i livestreamen. Jag vet att jag inte har sagt ett piss till henne. Just det, fuck you Grävs! Det var en steg som brändes när hon var med sin syster. Är Grävs en taskig snubbe eller? Grävs är dum i huvudet. Såhär bara. Ja men då. Han håller på hela jävla tiden. Bara för att vi inte ville köra här med för att vi skulle träffa dig så var vi tydligen dum i huvudet. Jaha. Ja. Det var inte så snällt sagt. Nej. Jag heter Eriksson på knappen. Ja. Hörru, har du någon monster i den här påsen där nere? Båsen är bak, monster. Nej men påsen ligger på golvet. Det finns monster här. Ja men då tar jag en monster. Tack så mycket. Säg vad du vill så länge du är bara min. Vem är det som försöker skicka till mig? Du sa vänta. Till mig igår att Nelly, att Rickard brände steg. Brände det? Va? Nu har jag sagt till Gräs igår att jag brände ditt steg. Jag har aldrig sagt att Rickard har bränt mitt slutsteg. Gräs är en mytoman. Är det inte Rickards slutsteg? Nu är det mitt slutsteg, men hennes förra slutsteg brände hon själv. Ja, för det slutade fungera när jag och min lilla syster. Hon och sin lilla syster som var ute och åkte. Men din lilla syster också äldre utan vad du är? Ja. Hur fan, vad fan hon ser fan ut som att hon är 28. Hon är 14. Va? Ja. Ja. Det är jätteläskigt ju. Ja det är det. Det är typiskt Dalarna. Nu. Typiskt Dalarna för syster nästan vid mig själv. Och då ser ju typ Boddes lilla syster ut att vara 35. Oj jävlar studsar. Tortellini, jag vet inte fan. Nu är folk upp. Vem är Tortellini? Åh, hoppar. Det ringer då ju någon där. Vi pratar med Tortellini. Men varför? Hej Tortellini. Hej Tortellini. Hur fan är läget idag då? Fan vad gött. Åka böt! Där är de ju! Där är de! Åka böt! Men de, nej vänta vi kör efter dem. Var är du? Är du Vikavin? Du är med på streamen. Du är med på livestream. Hur känns det? Det känns bra. Dannes livestream som jag har tagit över. Ja. Nej, där är de ju. Nyktrast streamar liksom. Jag tycker de är lite sämre. Men varför ska du till sämre? Gå in på mentalsjukhuset. Hallå? Är inte det lite sent nu? Nej, jo. Hallå? Hallå? Jag måste pissa. Hallå! Får jag smaka en klunkmåsle? Vad händer? Vart är min telefon? Ja. Så är jag. Ja. Au! Ja. Ja. Jag hör dig. Jag hör dig. Jag vill prata med Joshua. Joshua, han vill prata med dig. Jävla bajs. Hallå! Jag får prata med riktigt Joshua. Ja, det är Joshua. Det är Josh du pratar med. Tjenare. Voice crack. Skriv Josh i hashtag voice crack. Va? Pass. Nu är det några monster slut. Nu har vi tagit sig på det 50 monster. Bjössa nytt steg till Shrek, nej. Bjössa nytt. Fan vad monstern inte får plats bak. Du måste gå och pissa.
Rickard Voicecrack. Jag kör Voicecrack. Jag kör hashtag Yoshi Voicecrack. Hashtag Yoshi och pissan. Oj. Hashtag hashtag Yoshi smäller upp dörren i 240. Hashtag Yoshi smäller upp dörren i 240. Vems 240 är det? Det var inte jag. Alltså seriöst, eller idiot. Det var inte jag. Hur går det för min telefon då? Går han bra? Berätta Danne om kortet. Han gav just sin ut all sin information och kortnummer och allt. Det kan vara kort för han annars. Du har gett ut ditt kortnummer till den. Just, jag gav ut min kod. Var inte så bra. Den sa ju, vi streamade ju när vi åkte i. Nej, jag sa inte mitt kod högt. Vi filmade ju henne och då skrev du in koden. Nej, men jag skrev min kod själv. Innan. När alltså, fick jag se? Att kolla, ingen kan göra någonting med min kod utan mitt kort. Så det är mitt jo, kort. Man kan kopiera ett kort. Nej, men de har ju inte mitt kortnummer ändå. Så nej, det är inte kortnumret. Så, att det... Nej, så det är GG för dig det. Det blir inget kortnummer. Han, du visar baksidan. Det gjorde jag fan, eller? Då får ni gärna köpa upp lite saker för mitt kort om ni lyckas. Ja, bevisa det då. Beställ dem till min adress bara. Det skulle vara kul. Han ska, är det din kod? 1, 2, 3, 4. Ja, det är min kod, exakt. Det är lugnt, ingen kan se små bokstäver i denna kvalitet, eller hur? Nej. Speciellt när man sitter nice så här och ska försöka filma ut. Och jag bött liksom, trollar. Ja, de trollar så jävla hårt. Men så jävla full är inte att jag inte kan se förbi ett troll alltså. Tjena. Hallå! Ja! Yeah boy! Jag är tillbaks. Här. God morgon. Ta en liten klöra då. Nej, det är för starkt. Det är bara att beställa en svart keps. Och sen trycker keps eller någonting. Och sen så går det till tryckeri bara. Och ber dem skriva in Volvo här. Sen så är det bara att böja upp kepsen. Klart. Perfekt. Abonnemakaren underskår 3000. Vänta, Danne, nu ska vi läsa upp din kod här. Din kod är 1 2 1 1 1 1 2 3 1 3 1 2 3 1 3 1 2 3. Är koden. Fan. Det är din kontokod, förlåt alltså. Helvete, jag... alltså de hittar min kod. Det här är illa. Shit. Hur löser vi det här? Nu kommer det David. Nej David, vi får inte plats här. Jag ska bara sitta. Du får åka i 9.40. Vet jag ska hälsa från någon som heter vad vi ska hälsa från oss som heter Oskar. Oskar, tjena du fan. Det luktar ju spyga in. Det är inte jag som är delaktig i det här. Men har du spytt? Nej, jag har inte spytt. Har du spytt? Han frågar vad du ut på handen. Jag har bränt mig på grenröret på 245 på handen. Ja. Det var varmt och Daniel, jag brände mig. Jag ska hälsa från Kevin. Kevin Johansson. Tjena fan, Kevin Johansson. Här står Joshi smäller upp dörren, ja. Sova med bästa. Kom det säkert att göra sig en hashtag Yoshi smäller upp dörren. Ha! Råka, det var inte meningen. Det var inte... Rickard, du är cool när du har vänner i Mora. Men du är fortfarande hatad i Rättvik. Hallå? Men det är bara för att en person är dum. Jag ska hälsa att du ska köpa vatten av mig från... Noah skrev att du hatade Rättvik. Jag hatar fan inte Rättvik, jag älskar Rättvik. Jag kör ju fatta bort Rättvik. Du hatade i Rättvik, säger jag. Jag hatar det Rättvik, nej det är inte, typ utav er små fjortisar kanske jag hatar utav. Om man är hatad i Rättvik men alla älskar han på streamen så det är lugnt. Liksom heller 615 person. Man ska fan inte ut sin Snapchat på den här streamen. Nej, gör det. Det är Jarpermo på Snapchat. Jag kan ju ut Daniels mobilnummer, men vem vill ha det? Ja. Skoja. Lägg ut den på stream. Skoja. Luring. Lauring. 112. 112 är hans nummer. Ring dit. 114 14. Sannes nummer är 112 eller 114 14 kan också springa. Det funkar. Farbror, vad gör du då? Jag ringer 112. Säg mig, vad gör du då? Farbror, vad gör du då? Fan, nu kom Danne. Polisen tillbaka. Fredde är här om 5 minuter. Nej. Är polisen här? Fredde. Nelly, varför va? Då? Är polisen här? Nej. Vem har sagt det? Bra fråga. En Munkedalbo, jag kommer från Munkedal. Vad på bästa? Är du munk? Ligger det i Göteborg? Boy. Nej, det ligger precis utanför Uddevalla. Jaha. Vad gör du här då? Jag har bott där i 3 år. Aina bre.
Jag har bott här i 3 år. Vad hette han som låg till på mig? Isak. Va? Hette han Isak som låg till på mig? Nissan? Ja. Jag har ingen aning. Nej, det var en hela Nissan Kinka med kamouflagefärgad. Vem fan? Tjo. Åka böt. Damme. Åka böt. Ja, synd Isak. Det är åka böt! Åka böt! Okej, jag visar igen här i live ändå. Vad är det? Nej, det här blir bara fucked. Jag ser dig. Vad sa du? Oj, oj, nu tappar jag den där. Man, mobilen lite hal. Mobilen var hal, så. Varför kan du inte ens säga själv att du vill ha vatten? Vill du ha vatten? Vad heter ja. Du på Snapchat? Men jag har redan, jag har typ sagt det 5 miljoner gånger. Har någon i livestream hört att Nelly har sagt att hon vill ha vatten? Skriv det. Ja eller nej? Nej, skojar bara. Alpacabarnet! Vänta, vill du ha nej, vatten? Nej, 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 nej. Men jag har... Ja, ja, fuck. Sjöbötten, nej, nej, nej. Kör bäst från Villeneuve. Men åker diven och frågar efter vatten då? Det är inte mer än det. Nej, skriv nej, jag har alltid rätt, så här bara. Det har du då fan hallå. Inte. Jag är äldst av Nelly, skriv nej, där. Jag har alltid rätt, hallå. Nelly, du måste stå på min sida för fan. Och så frågar efter vatten. Varför stänger ni av fläkten? För jag måste höra så att jag kan... Nu går jag ut härifrån, det är bara... Hej då. Alltså du vet att du har din arsel på. Fuck. Fuck. Hej då. All right. Vi ser in i driven. Lugna. Stanna för det helvete. Lugna dig lite. Hej då. Ut ur bilen. Varför då? Därför. Varför? För att jag säger det. Men vi ska åka in i driven nu.